3, 2, and 1. Hej och välkomna till episod 1. Första episoden någonsin av... Holy shit. Av Inflow. Den här podcasten där jag försöker använda flow som en kompass för att hitta intressanta människor, intressanta diskussionsämnen. Och navigera mig inom de här diskussionsämnena till saker som jag tycker är intressanta. Mm. För det här... Jag har märkt att jag ofta kommer i flow med, när jag talar med intressanta människor. Och jag känner mig på sätt och vis lyckligt lottad att jag har många intressanta människor i mitt liv. Och det är den här grundtesen i alla fall för podcasten. Vi ska se hur det går. Jag är glad att min första gäst, mitt namn är alltså Maximilian Rehn och min första gäst idag är Erik. Kul att ha dig här. Hej, tack för inbjudan. Jag måste säga att det är stor ära att få vara första gäst. Hej. Hey. Jag tror det här blir intressant. En intressant resa, det är ett intressant koncept. Och menar, ingen vet vad som händer. Men att åtminstone lär vi oss någonting och hoppas någon annan också lär sig någonting. Definitivt. Det är en ny omgivning för oss båda. Mm. Jag tänkte inte ha några större introduktioner på det. På den planen. Jag tror att de 5 människorna som lyssnar på det här ändå känner oss. Men det är så mycket skulle jag vilja säga om Erik. Att du har ett definierande karaktärsdrag som är jättepositivt, att du har en förmåga att anpassa dig till nya människor, nya situationer jätte så här lätt, att du tar inte för mycket bagage med dig till nya ställen. Du kommer ganska lätt in och lite känner på flowen och hur det går, och det är roligt att vara kring och lätt att ta med och testa nya koncept som det här. Så det är en stor komplimang, en av de bästa komplimangerna jag kan ge. Nåja. Det känner jag att jag måste liksom lite kontra här, att en av de liksom, ska vi säga, under årens hopp som vi har känt varandra, ska vi säga att det är nog tammefan inte en endast en gång som du slutar att överraska mig. Som till exempel inbjudan till den här podden var när jag gick i Åbo och var besökt med min flickvän där, och vi hade nyligen ätit lunch. Och så ringde Emilie åt mig att hej, att vet du, jo, att det där, vill du vara med och banda in en podcast? Helt out of the blue. Det är liksom, det är inte alla människor som klarar av att bara liksom presentera ett sådant koncept. No introductions, bara rakt på sak och kör på. Ja, inte ska man gå som katter kring helt rakt på sak, skippa det onödiga. Precis. Tack för det, jag tycker det är också en komplimang. Ta det som i alla fall. Det ska du definitivt göra. Men, så det är inte helt av slumpen som jag hade Erik här. Första episoden av Inflow. Och kanske den andra stora orsaken är att du var en av de första personerna. Så vi har ju känt varandra liksom snart 10 år, tänk, 8 eller 9 år. Men hur som helst, du var en av de första personerna som var också intresserad av det här flow-konceptet i mitt liv. Jag tror att du läste den här samma boken om flow i något skede, och vi talade om det. Det var nu flera år sedan redan, men det är någonting som intresserar oss båda, och jag tror att du skulle vara en bra person att naturligt försöka definiera flow i alla fall i början, så alla är här så att säga på samma sida. Mm. Jo, exakt. Det är liksom, hur ska man säga, den boken som du hänvisar till, kommer herregud inte ihåg vad han heter, finns en hel Joe Rogan-podcast på den här killen, men egentligen han hänvisar jättemycket till den här Mikhail Michensky-Hiles liksom forskning, som egentligen har gjort den här kanske mera då hardcore akademiska forskningen på flow. Typ 1975, det är ganska gammalt. Jo, verkligen. Det är liksom gammalt, det är liksom på det, hur ska man säga, en del av... psykologi kanske, studier som man har gjort det under, och där har man då klart kunnat definiera flow liksom som en viss liksom längd på sådana hjärnvågor, eller liksom den här när man sätter människor i en MRI-maskin och när därifrån kommer ut den här liksom våglängdsoutputen, då har man klart kunnat definiera att okej, att flow är liksom pretty much det här. Det finns ett människotillstånd som kan bevisligen existera, och sen jag tänkte att vi skulle kunna lägga ut, om vi båda försöker definiera det, jag kan göra stöt på det, och sen det som jag missar så lägger du till, så tror jag vi har ganska bra bilder av vad det här flow potentiellt är. Och i alla fall det som först, när jag nu har tänkt på det här lite, så flow karakteriseras av att man är helt i nuet. Man liksom kastas in, fokuserad på en sak. Allt annat liksom faller bort. Det finns en aspekt av njutning i flow. Du liksom njuter av upplevelsen. Den är så här inherently positiv. Ja. Och den är också
lite utmanande. Det får inte vara för lätt, för då blir det tråkigt. Utan lite utmanande, men inte för utmanande heller, för då är det också för svårt. Ja, exakt, exakt. Och utöver dem så... Ja, jag missar något. Jag tror du är liksom väldigt mycket så här på liksom rätt track. Jag tror vi får lite kanske liksom blanda saker och ting som... Hur ska vi säga... Vad beskriver en flow-situation? Talar vi nu om den här interna upplevelsen eller om den här externa situationen as such? Liksom internt så upplever man ju oftast att tiden bara liksom försvinner. Mm. Man tappar det där tidskonceptet helt totalt. Man är oftast liksom, kanske liksom internt i någon form av liksom euforisk stadie. Man liksom, ska vi säga till exempel så här sol- och bergsklättrare. Så det är ju liksom, det är ju ganska skrämmande. Men samtidigt så de upplever inte den där rädslan av det. Utan de enbart liksom upplever den här aspekten av att de lyckas. Så det är liksom på det sättet nog en, liksom säkert subjektivt en positiv upplevelse, fast det är liksom ur andra synvinklar kanske inte alltid upplevs som en så jättepositiv grej att någon utmanar sitt öde. Jag håller med. Och till din liksom, vad du börjar med, så jag tror att det är intressant här nu, den subjektiva upplevelsen. Mm. Att vi talar om hur det känns för oss, liksom, att vad vi kan, kanske också hinner flöja och vad vi tycker det är. Mm. För det som ännu de här bergsklättrarna till exempel, att de upplever bara den positiva aspekten. Så det går ju när de sen är jättebra, men ett karaktärsdrag som nog är det här liksom instant feedback. Jo, det är jätteviktigt. Att man vet när man gör rätt och när man gör fel direkt. Jo, att exakt, du får de små boostarna när du går rätt. Men man blir också lite för liksom spark på fingrarna när det går fel. Ja, precis. Jag tror också det är liksom, det är kanske just beskrivningen av den här yttre miljön. Mm. Att till exempel om man tänker så här att i vilka, eller hur ska jag uppnå flow liksom lättare? Om jag vill konstruera åt mig ett, liksom ett samhälle eller ett rum eller en situation var jag uppnår flow, så då är så här liksom feedback loops är jätteviktiga. Ja, till exempel, vi båda har liksom brottats och håller på med liksom brasse-jujitsu. Så där är den här feedback-loopen jättetajt. Direkt när du gör ett misstag så fan är den andra killen är på dig och liksom håller på och smälla ner. Det är liksom... Face i mattan. Man bestraffas direkt. Och det liksom är jätte så här flow-inducing. Att man har direkt liksom situationer var man får den här feedbacken. Löser liksom matta-uppgifter eller något sånt annat. Det är motsvarande situation. Eller du håller ett tal inför en publik. Ja. Så där kanske, okej, du kan se på människor, du kan se på publiken, deras signaler är inte alltid tydliga. Du vet inte alltid att det har gått rätt eller fel, men oftast har man en ganska bra liksom, approximation åtminstone på det. Att hej, nu håller det på att gå rätt, människor smilar, de ser liksom, du inte liksom på något sätt engaged ut. Att det är liksom, i sådana situationer så tror jag man kan uppnå flow, eller så enligt liksom den här forskningen, ja, så kan man uppnå flow ganska bra. Har du upplevt just i ett tal till exempel? Mm. Eller ett tal för en människa som i princip en diskussion är. Så man får den här instant feedback-loopen för att man reagerar på den andras kroppsspråk. Som du sa, det är leden eller ögonkontakter, det är ena och det andra. Man, medvetet eller undermedvetet så får man nog hela tiden feedback-loops på att det man säger är det liksom intressant eller inte. Har du upplevt flow i ditt liv från det här, säg i diskussionsformat? Det som jag baserar nu hela den här podcasten på. Så hoppas svara är jag liksom. Eller om inte så, var söker du flow i ditt liv? Ja, exakt, exakt. Jag tror en grej som liksom måste läggas till där för att en diskussion med en annan person ska bli på något sätt mer flow-inducing är det att det måste finnas någon stake i det. Mm. Till exempel då att man har den här diskussionen och man har en viss vilja av att nu ska den här diskussionen gå bra eller på ett visst sätt. Men man kan ta helt liksom primitivt exempel. Du ska liksom, vet du, gå upp och du ska fråga någon på dejt eller något sånt. Men där liksom, där du vill verkligen ha ett visst liksom utfall. Och då är man också mera liksom verkligen på sina tår på att vad är den där responsen man sitter liksom med och väntar på den. Helt liksom sådär. Då är det mycket upp på steg faktiskt. Ja, det är liksom kanske ett extremt exempel. Ja. Men på samma sätt kan du tänka dig att till exempel om vi är här nu, vi har den här liksom podden. Okej, vad har vi på stake? Vi har på stake det att vi liksom, vi presenterar våra idéer och tankar åt andra människor. Och det som är då på liksom stake är det att kanske andra människor inte gillar våra idéer. Kanske de tycker att vi är shit. Det vill vi inte. Liksom så här helt
per intuition. Så då vill vi liksom, vi vill här nu prestera så bra som möjligt, ha så kivoga idéer som möjligt. Och det är liksom vår steg som gör att den här diskussionen blir mer flow-inducing. Så på det sättet tror jag nog att det är helt liksom, det är helt, det finns där. Det finns liksom potential för att liksom ha one-on-one conversation som är ganska flow-inducing. Och om man ens liksom skippar alla spectators så att säga. Mm. Så jag tycker i varje konversation så finns det en stake i att ja, man känner varandra från tidigare, men man kan också, att man vill lära sig någonting. Mm. Eller man vill, no, upp, man vill helt enkelt visa sin kompetens hela tiden. Jo, exakt. Så mycket som man kan, för det, jag tycker det är roligt att, att få berätta om någonting intressant. Så då är det liksom en stake att hur bra kan man artikulera den här tanken? Oberoende av att är det bara med Erik som vi brukar göra utan en podcast. Ja, exakt. Så jag har flera gånger upplevt det här flow liksom state. Mm. Bara i såna lägen. Mm. Mm. Det här är nu bara kanske ett steg vidare från det. Ja, exakt. Lite mer utmaning. Jo, jag tror det här är inte på det sättet liksom binära grejer att flow inducing, not flow inducing, utan det är ju liksom mer så här att hur mycket. Och jag tror man kan liksom då, vi har det här liksom att gå ut och fråga någon på en dejt. Det är liksom, då har vi liksom ganska max på något sätt med tanke på sådär. Jag tror jag aldrig har varit in flow när jag frågar. Det är liksom, det är för mycket att stake då. Man gör sitt bästa, men det är nog inte sådär en in flow experience. Ja, exakt. Kanske det på något sätt blir för liksom, en för kort liksom, eller på något sätt så här one off. Det är efteråt kanske euforiskt att yes, exakt. Men under den, det är kanske för kort, jag är inte säker där. Men, ja, för på något sätt tänker jag mig att den här feedback-loopen borde vara liksom repetitiv. Vet du att du liksom, du mockar, du försöker på nytt. Vet du så här, det fungerar ju inte i det här exemplet på det sättet liksom att du kan bara, du frågar, går du ut med mig? Nej, går du ut med mig? Om man inte är riktigt speciell, då kanske det men det är värt att nämna att det liksom flow så går i våga också. Att det är jättesvårt att upprätthålla det hela tiden en state av totalt i nu engagerad sig diskussion. Utan det går upp och ner, inte kan man hela tiden topprespektera, för då skulle du inte heller vara lika fascinerande när det händer. Ja, exakt. Så kanske det är lite missvisande att nämna en podcast som det här som inflow, när det är mera kanske searching for flow. Ja, att exakt. Det är sådär, eller sometimes inflow. Ja, exakt. Disclaimer. Inte kommer ändå på det, men det är liksom kanske närmare verkligheten. Ja, exakt. Och ska vi säga, det är ju liksom så här flow som koncept. Det är ju jättesvårt att veta att man är i flow när man är i flow. Det är liksom, ska vi säga, framförallt om man inte har övat på det jättemycket. Vilket jag tror att många kanske sådär i vardagen inte har gjort. Toppidrottare tog det öva på det. Framförallt liksom bergsklättrare, skateboardare och sådana. Det är liksom kanske på det sättet pionjärer på det. Och de övar på det jättemycket. Men jag tror så här liksom en, vet du, en helt normig kunde så övar inte så jättemycket på flow, har jättesvårt att känna igen det där flow ur liksom ett subjektivt perspektiv. Ja. Och liksom har jättesvårt att veta att hej, att hur hamnar jag ens här? Liksom, vad hände? Jag tror att okej, det var för att jag drack två koppar kaffe, så kände jag mig mer liksom på något sätt uppmärksam. Men det var kanske inte alls det. Det kan ha hjälpt dig på rätt väg, och sen var det massa andra faktorer som också, exakt. Men det var kanske det. Start, du drog igång maskinerier med kopparna. Precis. Men så, hur synd är det att det finns ett tillstånd som går att nå, men få som vet, liksom, inte ens vet om att det existerar, och ännu mindre liksom, vad är potentiellt stegen att komma dit? Ja, exakt. Jag tror vi är på väg liksom mot det hållet att människor mera vet om det. Mm. Att det liksom hur ska man säga, när neurovetenskap blir bättre, när toppidrottare, det liksom blir helt basic stuff för dem, så sen liksom kommer det liksom en spillover effekt sen till arbetslivet, att okej, sen vill CEOs och dylika för stora bolag vill på något sätt tappa in i det här, och sen sakta men säkert så kommer det kanske in, man börjar tänka ur arkitekters perspektiv att okej, hur ska vi designa ett kontor så att det är så flow inducing som möjligt. Ja. Och det här är liksom, det finns lite så här tankar och forskning kring det, att hur kan man liksom tänka liksom så här, ett basic kontor är jätteregelbundet, jätte liksom förutsägbart, jättetråkigt. Så då genom att, ska man säga, sätta in så här olika element av liksom överraskningar och oregelbundenheter, du hamnar och byta plats, du saker och ting är inte likadant, man möblerar om, så det ökar sen igen liksom så här
potential för att komma i flow. Ja, det är effektivitet då. Och kanske det första som liksom kommer till mitt huvud är att liksom minska på distraktioner. Varje gång telefonen plingar eller någon knackar dig på axeln. Eller jag tar fram den här laptopen. Så varje gång så är det, så kommer man bort från det här att försöka vara i nuet och fokusera på en sak. Ja, exakt. Så det är liksom, tror jag, är essentiellt. Ja, det är kanske något som vi framförallt i dagens läge har nog liksom problem med. Att vi liksom... Jag tycker du sa det så jävla bra då, det där, efter att du hade varit första gången en sån här sensory deprivation tank. Yeah. Att det var liksom humiliation för ens liksom så här uppmärksamhetsspann. Yeah. Att det var liksom, man hade läget där var i 5 minuter och sen var man liksom redan helt otroligt uttråkad. Så att, nå okej, har en timme gått nu. Det är det som är liksom, tror jag, lärdomen där också, att attention span är någonting som är värt att kultivera. Ja. För att nimen om man har någonting roligt som per definition är en bra upplevelse, flow. Mm. För att komma dit oftare så måste man kultivera liksom medvetenhet. Ja. Alltså vara i nuet mera. Så, och det är inte något roligt att göra det här, att kultivera medvetenhet. Nej, exakt. Men som många saker, man måste göra lite svårare, eller inte svårare, men lite tråkigare för att komma till det roliga. Ja, exakt. Det, liksom, det finns, tycker jag, mycket analogier mellan det här. Att på det sättet träna kroppen rent fysiskt. Du tränar, du går på gym, du mår bättre. Tanken för många är att man lever hälsosammare, man liksom lever längre. Så på samma sätt kan man applicera mycket till ens liksom psyke. Att man gör vissa saker som kanske liksom i stunden känns jobbiga, känns kostsamma. Men det gör att man kommer att ha kanske liksom, ur liksom psykologiskt perspektiv ett lyckligare liv. Man mår bättre kanske då. Ja. Så här finns det mycket, tror jag. Ja, lyckligt liv är alltid svårt att tala om. Det. Men vi kan gå dit också. Det är en sak ändå som jag kommer att tänka på med flow, som nu liksom touched upon, att det per definition liksom når man inte flow när någonting är för svårt. Och i början så är saker och ting alltid svåra. Ganska svåra, ja. Så det tar en stund före att, eller desto mer man gör någonting, desto bättre blir man på det, desto mer sannolikt är det att man uppnår flow när man gör den saken. Mm. Så i flow så finns det en aspekt av liksom förbättring i det man gör, för att man tycker om att göra den saken när man når flow mera. Ja, exakt. Vilket leder till att man gör det mera, vilket gör att man blir bättre, vilket gör att man får mera flow. Och så blir det en sån här positiv cirkel. Ja, exakt. Som jag tycker är ganska så här profitable. Ja, absolut. Om man lyckas, man måste först komma till den, så att säga, njutningsnivån. Man måste komma kanske för första 20 timmarna, inte så roliga att kämpa med det medvetande. Men sen kanske. Ja, och sen det här liksom nu ganska liksom direkt från den här boken, men att också liksom flow är på det sättet, hur ska man säga, smitta från det ena till det andra. Mm. Att, ska vi säga, att har du någon aktivitet, att okej, att jag gör det här så kommer jag lätt i flow. Jag gör det här så kommer jag liksom inte så lätt i flow. Men du kan liksom på det sättet, i och med att du håller på med den här saken, var du kommer lätt i flow, så det liksom ökar din sannolikhet att komma i alla aktiviteter i flow. Vi säger till exempel, många idrottsgrenar är ganska lätta att komma i flow, tycker jag. Mm. Till exempel just att surfa, då inte vindsurfa utan surfa på vågor. Inte vindsurfa, det är ganska svårt liksom, så här, för en nybörjare. Det kan vara ganska så här, icke-flow-inducing. Ja, ja. Men att surfa på vågor, menar liksom, så länge som du har ett tillräckligt långt, tillräckligt brett bräde, så du kan på din andra timme som du surfar i hela ditt liv, så kan du klara av att liksom, på riktigt liksom, åka på en våge. Och det är ju liksom, när du liksom på riktigt känner i vet du, fötterna den där liksom vågens kraft som rör bredden framåt, och du liksom vet du, märker att okej, hur man lite lutar, ja, att då kan man styra den. Och det är instant feedback. Du faller, du märker balansen, och ja, det är också den här feedbacken att kommer du upp på vågen eller inte. Ja, du kommer en ny våg hela tiden. Och du har chansen att haka på det. Exakt. Samma sak just att brottas eller att klättra. Jätte liksom så här, du skapar lätt en feedback loop. Du har ett klart definierat problem. Det finns olika nivåskalor som du kan direkt liksom hoppa på den skalan som är optimal för dig för att komma i flow. Sådana här grejer liksom att, och det finns liksom i alla av de här, så det finns det här elementet av att det finns någonting at stake som är liksom viktigt, för att om man bara gör det och det finns ingenting på det stället at stake när man på det stället misslyckas, så då får man inte det här incitamentet att liksom
att prestera bättre som gör att du kommer i flow. Så som till exempel när du klättrar, så vi säger att du är uppe på 5 meters höjd. Du vet att där finns en madrass, du har säkerhetsgrejer och allt sånt. Men den här liksom naturliga känslan kickar in. Man vill inte falla. Det är, liksom, det är så inbyggt i våra liksom system. Och samma sak med brottning. Du vill inte liksom hamna i en position som är liksom på något sätt inferior eller på något sätt vad någon annan kan ta ner dig. Det finns ju liten risk för skada om du faller 5 meter ja, på en madrass. Det finns det också. Det är inte helt liksom riskfritt. Nej, det är inte helt riskfritt. Och samma i brottningen. Man måste vara där nu för det finns en viss risk att ja, exakt. Om någon faller med sin, all sin kroppstyngd och du har din hand i fel vinkel. Ja, exakt. Det är jättelite men den är ändå där. Den är ändå där, ja, exakt. Du talar nu redan lite om liksom vad du hittar flow i ditt liv. Ja. Som du, jag vet att du klättrar, du håller på med brottning. Ja. Och du har surfat lite, men i din vardag, ja, vad har du som så här Eriks flow-metoder? Alltså det här är faktiskt någonting som jag har faktiskt länge funderat på, att jag borde lite kanske ta ännu liksom ett steg längre och på riktigt försöka fundera på sådana här liksom flow-rutiner och sånt här. Men i och med att jag visste lite att vad var det här dagens liksom podcast-tema och sånt här. Spoilers, ja. lite, ja. Så gjorde jag faktiskt, tänkte jag så här att okej, okay, att hur ska jag bygga upp idag en dag så att hela dagen blir mera flow-inducing på alla sätt. Intressant. Så okej, okay, liksom, om vi börjar helt från basics. Yeah. Sova ordentligt. Liksom proper nattsömn, ganska, man liksom utvilad och liksom har energi så att man inte behöver äta på sina liksom reserver. Man kan också göra det, men det fungerar inte i längden. Ja. Sen träna på morgonen. Helt bra liksom, fysisk aktivitet liksom kickar igång helt på ett annat sätt och har också bevisligen liksom positiv effekt för flow. För eftersom många liksom flow-stadierna händer också i fysiska aktiviteter. Ja, det är samma endorfiner och dopamin och adrenalin, jo, samma kemikalier i hjärnan delvis som kommer från den ja, exakt, exakt. Fysiska aspekten. Precis. Ja, och sen det där, och sen lite att liksom på det stället shake upp sina rutiner. Jag äter liksom nästan varje dag ett liksom morgonmål enligt samma standard. Jag böt det helt. Jag borstar tänderna med höger hand, fast jag har vänster hand och alltid borstar tänderna med vänster hand. Intressant. Så här liksom klassiker. Jag brukar oftast ta ettan eller tvåans spårvagn till hanken. Men nu tog jag 8:an och hamnade promenera lite längre. All right. Och det här liksom, jag vet inte, liksom, kan man säga att det här hade liksom på det sättet så mycket effekter längre. Men det här, liksom, det här är kanske i den andan som man söker. Att det är liksom, man måste liksom hela tiden rubba liksom någonting. Och sen självklart att komma hit i den här. Och sen vi hade ju lite så här problem solving här. Ja. Här före med liksom att få mickarna att fungera. Och det är definitivt flow inducing. Det tar en med våld till nuet. Och det är liksom exakt, nyckeln exakt. Också till flow. Att om du borstar tänderna med vänster hand eller fel hand. Mm. Så det är lite svårare än vanligtvis. Och du måste plötsligt tänka på det. Och varje rörelse blir exakt. Mer viktig. Ja, det är bra. Hur det här var nu en speciell dag för Erik, men har du några andra morgonrutiner? Hur brukar det en normal morgon ut för Erik? Alltså normal morgon är kanske, jag brukar nog träna ibland på morgonen. Det är liksom något som jag så här generellt kanske njuter av. Men annars ska jag nog liksom betona mycket av det där med liksom sömn. Jag gillar en lugn, bra morgon. Med liksom bra med tid. Jag gillar liksom att äta liksom ett ganska stabilt och ordentligt morgonmål med liksom ägg och rågbröd och frukt och yoghurt och allt sånt hänt. Och sen att liksom börja på morgonen, gå igenom liksom dagens nyheter och kanske liksom på något sätt jag tar min fritid på morgonen istället för kvällen versus till skillnad från vad många andra gör. Fascinerande. Att jag liksom vaknar tidigt. Jag kan bra vakna 6 eller 6:30. Men sen tycker jag ändå att det är skönt att fara till skolan eller att jobba 10:00. Att ha liksom ändå ordentligt med tid där för att göra vad man sen känner för. Men generellt skulle jag säga att jag inte är så bra på att ha flow-inducing grejer i vardagen. Och åtminstone den här senaste rutinen jag har haft nu är kanske ett halvt år. Alltså, rutiner, saker som man gör varje dag är jättesvåra att ändra på. Mm. Fast man vet att man borde göra någonting varje dag så det det är svårt att ändra på det. Mm. Inte kan jag själv påstå heller att jag har mycket flow-inducerade saker i vardagen. Ja, exakt. Men man kan i alla fall försöka att lägga upp en till exempel exakt. Det här brottande har varit en sak. Men snart ett år har liksom hållit på med. Och det har lyckats ta med dig i vardagen. Ja, exakt.
Och det här samma med nu de här säger diskussioner med vänner, så liksom jag tycker jag lyckats uppehålla dem ganska bra. Jag har märkt att det är någonting som fascinerar mig utöver det som min morgonrutin är, eller så det är nog mer att vakna och gå ut genom dörren ja, exakt, som börjar dagen. Att mycket gör man nog sådär på ett nästan på autopilot rent av mycket av ens dagar. Definitivt. Att det skulle vara eftersträvärt och liksom admirable att hela tiden lyckas vara i nu och vara försöka. Men det är jättesvårt samtidigt. Yep. Och samtidigt är det, när vi talar om konceptet flow-rutin, så det är ju en paradox i sig själv. Liksom, att om du har någon rutin som du försöker för att använda för att liksom få mer flow, så du blir ju sen van med den där rutinen. Och sen blir den liksom den här din liksom autopilot, så att du standard liksom mode. Och sen efter en stund så får du inte mer av någonting utav det. Men borstar du varje dag tänderna med liksom motsatt liksom den icke-dominanta handen, så det kommer ju, du kommer ju lära dig det. Och sen kommer det inte mer att ha samma effekt. Ja, här kommer det till det. Man måste hela tiden söka sig till det okända. Ja, exakt. Pusha exakt. Barriärerna. Ja, man kan inte spara på flow på det sättet. Liksom, eller så vitt jag har förstått att det är liksom... man kan inte tänka så här att nu har man liksom skapat ett bra så här flow bara, så att nu liksom vid något skede så kickar det lite in eller något så här, utan det är ganska liksom oförutsägbart på den fronten. Och om man på riktigt vill, man liksom verkligen vill ha liksom något så här, nu ska man säga att man verkligen tänker sig så här att okej, någon som lyssnar på det här tänker nu att ta mig fan att nu vill jag ha en flow kväll så att på riktigt kunna liksom försäkra sig att man gör alla saker och sen att man på riktigt kommer i flow. Jättesvårt liksom, så vitt jag vet, och så vitt liksom vetenskapen ännu har kommit fram i det, att det är fortfarande ganska mycket slump i det som det handlar om. Men jag skulle vilja påstå att mycket med inte bara flow utan i livet, så man kan göra sitt bästa för att uppnå ett visst mål, men sen är det bara att sätta upp händerna. Jag har gjort nu min del, let the chips fall where they may. Ja, exakt. Att det, antingen händer det eller så händer det inte. Ja, om Gud är villig att liksom att ja, exakt. Muslimerna säger inshallah. Ja, exakt. Precis. Men vad det här, jag tycker att det här var ganska så här bra teckning av flow, skulle jag säga. Att ja. Om nu någon kommer att lyssna på det här, så har de i alla fall en bättre bild av flow när de börjar. Jag tycker det var Jo, det var kanske en bra här introduktion till hela, liksom, hela poddkonceptet as such, liksom, att på något sätt. Och jag rekommenderar varmt att liksom alla läser den här, gå först och kolla på den här Joe Rogans podd om flow. Kan säkert du linka den här Ja, in the description down below. Exakt. Det där är någonting som jag aldrig trodde att jag skulle säga seriöst. Nej, inte heller, nu fick vi säga det. Achievement unlocked. Jo, exakt. Men kanske det är också värt att säga om den här liksom podcasten. Det finns så mycket bra content online. Det här är inte nu meningen vara den här ultimata källan för sanning. Eller för, nej. Vi försöker skapa för det bästa. Och att om det är någonting som fact-checkas, så fact-checkar vi det. Ja, exakt. Men exakt. Det som sagt, det här är mer att försöka hitta intressanta diskussioner för oss. Och på det sättet liksom en egoistisk podcast, istället för att göra en podcast med det målet att nu ska vi sprida massa bra information till människor och tjäna pengar på det, och att det blir en stor lyssnarbas. Det kan vara för oss till exempel intressant att gå tillbaka om 5 år och titta på hur vi diskuterade då när vi var 24. Jag tror det kommer vara jätte... Liksom, man tänker alltid i de här bilderna som man har av sig själv när man var 12 år eller 15 år eller så här. Ja. Men det kommer vara ganska intressant att på något sätt kunna höra sina egna tankar liksom i framtiden. Och det där snabbt, där var skumpan. Episod 1. Exakt. Inte därför är det skumpa. Ja, jag tror inte varje episod kommer här skumpa, men episod 1 i alla fall. Ja. För dig, Erik. För mig. Thank you. Det är bra så här. det var, jag avbröt din mening eller tanke helt med eller skumpan i alla fall. Så bang. Jag märkte inte det överhuvudtaget. Man vet var fokus ligger på en fredagkväll. Det är liksom... Det är det som man vet. Men nästa ämne jag skulle vilja lite utforska är det här podcastande i allmänhet. När du rekommenderar Joe Rogans podcast. Och det finns mycket bra där. Att, vad är din syn på mängden podcasts
och på liksom den här längden av podcasts. För så mycket som finns i sociala medier och eller med sociala medier menar jag då newsfeeds och YouTube och Facebook och de här. Det är liksom det är korta clickbait. Det är liksom jättesmå clips. Men sen har vi sådana podcasts som är mycket längre och djupare. Och ja, jag vet att det är mest killar i vår ålder som i alla fall på YouTube tittar och lyssnar på podcasts. Men vad säger du som det positiva eller, och eller negativa i podcasts? Jag skulle säga, det här liksom, måste ha lite fundera hur man liksom ska börja liksom approacha hela den här grejen. Men liksom vi har, jag tror hela liksom ursprungen till varför det här liksom, tackar, den här podcast liksom, den här långformat podcast liksom kom som på något sätt en reaktion till den här liksom på det traditionella medias liksom TV, radio och sånt här. När de liksom börjar allt mer att köra liksom politiska debatter och sånt. De är jättekorta, de har inget sakinnehåll. Det blir bara någon form av så här liksom rodeo show snarare än att man diskuterar saker och ting liksom genuint. Och då liksom har vi där har vi liksom födseln av det här, till exempel just Joe Rogan som är liksom long format, man sätter sig ner, det är 2 till 3 timmar helt liksom normal längd. Och man på riktigt, man börjar liksom bena igenom saker och på riktigt liksom fundera och diskutera. Ni men om man är genuint, det är från showbusiness till att, som är jätte så här, hey, man visar bara det bäst bits, det är att någonting som är genuint. Att det är så här vi talar, skulle jag våga påstå, ganska långt när vi talar. Ja, exakt. Nu kanske lite mer struktur, det är några predefined topics, men inte desto mer. Ja, det var jättebra. Och sen där har vi ju, hur ska man säga sen, liksom, att hur vill man liksom digesta det? Hur vill man ta åt sig att man kan liksom, man kan tänka sig att du vill kolla en hel liksom 2 timmars episod. Jag brukar själv liksom på spårvagnen när jag går liksom, i allmänhet liksom, när jag rör på mig så brukar jag nästan alltid ha liksom podd i öronen. Och då kan man på riktigt ganska snabbt lyssna en 2 timmars podcast. Det tar inte så jättelänge, det är ganska liksom lätt. Men för alla som inte liksom har möjlighet till det eller inte vill det, så kan man ta sen liksom korta bitar av det. Eller så kan man då liksom på något sätt fortsätta konsumera liksom saker och ting i jättekorta snuttar, jättekomprimerade och hålla sig ganska liksom på ytan med saker och ting. Det där med yta, skål först. Cheers. Skål. Det är en positiv sak just med att komma lite i en längre diskussion, att man kommer lite in på djupet och då är det mer sannolikt att någonting fastnar. Mm. Man får massa saker liksom så här komprimerat, bara det snabba, best bits. Det liksom drunknar i ett hav av information. Man kan liksom inte ta åt sig allt. Men om det är en diskussion som vi talar nu säkert 20 minuter, bara om flow. Ja, exakt. Istället för att det skulle ha kommit så där 3 minuters här highlight nu, så har vi det här om flow. Ja, så vi kanske upprepar oss lite, men det kom tror jag det här, med, om någon verkligen genuint lyssnar igenom det där, så är det mer sannolikt att de har en uppfattning om att flow är, än om de ska sätta en video, exakt. Och sen gått till nästa video, till nästa video, till nästa video, och på 20 minuter skulle de ha fått in 5-6 nya koncept, eller blivit distraherade av 5-6 Instagram-profiler. Ja. Du blir för. Där är podcast bra att det är en sak åt gången. Exakt. Och sen sa du att du lyssnar mycket på podcast och då är jag intresserad för tesen av den här, att skulle du påstå att du kan uppnå flow genom att lyssna på en podcast? Jag vet inte, flow är kanske det jag har svårt att säga. Jag tror inte, jag skulle vara ganska hesitant att påstå i det att eller påstå det att jag skulle ha varit i flow när jag har lyssnat på en podcast. Jag har varit jätte liksom, hur ska man säga, dragen in i den där liksom konversationen som 2 personer har haft. Men kan jag säga att jag har varit i flow när jag har lyssnat på den? Jag skulle inte våga påstå det. Att jag liksom, för jag skulle säga ändå att här finns liksom, och här kommer vi till det här liksom att om man skulle truga mig in i liksom en MRI-maskin skulle man kunna säga med ganska hög precision att vad jag eller vad jag inte. Men så här subjektivt så har jag svårt att liksom avgöra det. Men att jag liksom tänker ändå här att det finns en skillnad på att vara ganska fokuserad och att vara liksom in i en liksom insatt i någonting liksom på något sätt liksom jobba bra och att vara i flow. Att det är ändå liksom, det är 2 skilda helt liksom distinkta liksom tillstånd av medvetande.
Det är sant, det är en bra distinktion det där. Det finns liksom hyperfokus. Du är jättefokuserad och intresserad av någonting. Men det är inte nödvändigtvis flow. Flow kanske är du mera själv involverad. Det finns någon aspekt att du är själv med i den där processen. Mm. Av vad det nu sen är. Ja, exakt. Okej, det var bra svar. Mm. Det är svårt att säga också så här liksom att kanske jag någon gång har varit, kanske jag inte kommer ihåg det. Kanske det var en väldigt kort stund. Det är liksom svårt att liksom på det stället sätta en pinne på det direkt så här. Jag måste säga att jag har faktiskt inte tänkt på det där. För sen det här tycker jag liksom leder till en intressant analogi till det att kan man vara i flow när man lyssnar på någonting? Mm. Och då kommer vi till musik som är oftast liksom har en liksom lite närmare relation till flow. Att många kan vara liksom i flow när de spelar något instrument eller när de på något sätt improviserar liksom med ett band eller liknande. Så hänt liksom att jag tror inte att det är helt en omöjlig hypotes att man ska kunna vara i flow när man lyssnar på en podd. Jag tycker det är som du säger, det är svårt att säga med säkerhet, men min subjektiva empiriska forskning det här tycker att för mig så jag kan av att lyssna på en bra diskussion eller en monolog, det kan säga att det är en föreläsning eller det är en podcast eller det är någonting, så det inspirerar, det är liksom intressant, det tar min uppmärksamhet, får mig till nuet, och sen om jag liksom kan bygga på det i tankarna medan jag lyssnar på det, då kan det bli en jag skulle våga påstå liksom flow state som musik rent av. Det har jag inte tänkt på förut, den här musik, men det är kanske mer så här euforiskt bara att lyssna på bra musik. Mm. Men i alla fall att lyssna på intressanta saker, skulle jag våga påstå att för det finns en flow-aspekt där. Mm. Jag tror det nog också att det är liksom någonting som, jag tror vi är kanske bara helt enkelt ganska liksom obekanta med det, liksom koncept överhuvudtaget. Men sen faktiskt en poäng som jag nu vill göra om det här med liksom podcast och hur ska man säga mediaformats olika längd. En liksom modell som jag på något sätt tycker att man kan liksom ganska bra applicera i sån här det där, jag inte vet, kan man applicera det här månaden, det här är min liksom hunch. Yeah. Men det finns liksom inom så här liksom mikroekonomisk analys så finns det en så här liksom modell som heter hotellingmodellen som basically utgår på det att om man har en oligopolimarknad, liksom två företag, och då liksom, jag tar sin planer det här ganska mycket så att vi inte liksom hamnar in i teknikaliteter och sånt. Men så att, länge man förstår. Vi antar att de här liksom, företagen är på alla sätt identiska. Och då är liksom konsumenternas enda alltså så här avgörande sak, att om de väljer det ena företaget eller det andra, så kommer man få en så här viss liksom, transportkostnad. Hur långt det är liksom, till det här företaget. Ja. Så då tänker vi alltså att om vi har en liksom, om vi har en tvådimensionell värld, en rak linje, och alla människor är liksom jämnt spritt ut på den här linjen, så vart borde de här två företagen placera sig för att uppnå maximal det där profit? De har samma pris, de har samma kostnader, de säljer exakt samma produkt och sånt. Och var är människorna på linjen? De är liksom jämnt spridda. Ja, de är liksom, också jämnt spridda. Ja, de är helt jämnt spridda. Okej, okay, intressant. Människorna är helt jämnt spridda. Det finns två företag. Var ska man placera företagen på det den här game linjen? Theory, det här. Ja, det är liksom, ja, det är relaterat till det. Det är liksom, man kan med game theory kan man liksom lösa det här. Mm. Och det finns två lösningar till det här. Mm. Ena lösningen är det att båda placerar sig exakt i mitten. Den andra lösningen är att båda placerar sig i extremerna. Helt i extremerna? Ja, exakt. Så om vi tänker att vi har liksom, du tänker dig att det här linjen är ett intervall mellan 0 och 1 på tallinjen. Och människorna är då distribuerade jämnt på den här tallinjen. Ja. Så då ena alltså placerar sig företagen exakt båda på 0,5 eller sen placerar de sig på 0 och 1. Jag förstår det här, båda skulle vara i mitten. Mm. Extremerna förstår jag inte helt. Att varför skulle man inte dela upp linjen från 1 till 0,5 och 0,5 till 0. Och då har de båda sitt egna intervall. Och de vill båda placera sig i mitten av sitt intervall. Ah, okay, så varför inte det? Varför far de till extremerna och inte till 0,25? Det kan faktiskt vara att det här också, i det här fallet, att det här kan faktiskt vara också en lösning. Nu när jag tänker på det. Nu när jag framar det faktiskt så här.
Men nu, ja, exakt. Ja, ja. Kanske. Ja, det, ja, det blir det, en, det, på något sätt, det blir en symmetrisk lösning. Åtminstone så här. Ja, åtminstone så här. Nu har vi inte någon liksom, penna och papper för att på riktigt kunna liksom, räkna ut det här och verifiera det. Men det där, det är faktiskt. Jag tror det där är helt en möjlig lösning. Hur länge skulle det ta att räkna ut det här så här enligt den teorin vi har nu? Inte ens vi ska inte göra det, men bara intressera att hur lång process är det? Kanske 10 minuter. Or so. Jag behöver lite liksom, stödmaterial bara från, ja, ja, bara från liksom, kursuppgifter och sen ska man få lite liksom, mer klart definierade funktioner för de här företagen skulle kunna göra det. Det är fascinerande nog. Det. Mikroekonomi liksom, som koncept. Men jag undrar hur, för att dra tillbaka röda tråden, hur kom vi hit från podcasten? Eller från det här, media? Det som man har använt den här hotellingmodellen. Och det var faktiskt det där, därför använde liksom, eller därför tänkte jag att det fanns bara två lösningar. För att det där, man har använt den för att till exempel då analysera också tvåpartisystem, demokrater och republikaner. Ja. För det är liksom också på det sättet liksom sin motsatt. Just det. Och på ett annat sätt kan man också tänka sig att man kan applicera det till det här. Att nu har vi liksom, nu har vi hittat ett optimum var det finns liksom båda extremerna. Men det finns inte så mycket där i mitten. Men liksom, vem producerar nu för tiden liksom 20 minuters episoder till serier? Mm. Men liksom på 90-talet så liksom alla serier var det. Sex and the City, Friends, mycket annat. Sant. Ingen producerar en timmes episoder till serier, eller få serier gjorde det. Men nu har vi kommit till det här att vi har hittat liksom ett nytt optimum som är ändå det att ändå har vi liksom helt long format, 2 timmars ingående podcast. Eller sen har vi 10 minuter liksom bara vet, clickbaits. Mm. Och ganska lite däremellan. Eller GIFs, 5 sekunder bara. Ja, och så sätter du dem ihop i en 10-minuters video. Så här. Ja, exakt, exakt. Det är... Kanske den här tankemodellen går att applicera här. Maybe not, maybe. Alltså, lite nog. Om man tänker det i termer av liksom, jag tycker det går att applicera. Mm. Att i termer av, i ena extremen så har man full on clickbait och du bara liksom... Ja. Ljuger om vad du säger och du säger vad som helst bara för att få liksom så mycket views som möjligt på din video. Mm. Oberoende av, ja, nu kanske vi lämnar längd ut ur det. Och sen på det andra så har vi att man skippar helt allt med clickbait och göra du är bara helt, nu försöker jag vara genuint ärlig och tala om intressanta saker. Men i så fall så högst antagligen så som det har visat sig att människor beter sig på internet och sociala medier. Mm. Att clickbait vinner. Vi vill ha den där dopaminruschen. Vi vill ha den där, ja, exakt, den där njutningen. Så i det här fallet så är lösningen, om man talar om var är det liksom optimalt att placera sig på linjen. Mm. Så fast man skulle vilja säga att ja, det rättar ju såklart det här. Bara scientific fact och vi ska, ja, vara jätte... etik och vi ska säga det som är sanning och inte alls, det ska vara bra content hela tiden och ingen clickbait. Så då kommer man att drunkna i, för då kommer all clickbaiten att vinna. Så man måste nog ha lite aspekt av clickbait i det här, i content som produceras i sociala medier. Ja, exakt, exakt. Jag tror inte heller att det finns liksom någonting som är helt 100% liksom clickbait på det sättet free, om vi talar liksom de termerna. Nu har ju liksom även de mera liksom genuina liksom vetenskapliga eller så här liksom på riktigt, hur ska jag säga, poddar som, eller medier som försöker föra helt klara liksom rationell debatt, så nu har du ju också element av, men jag tror det är också helt människoegenskap att man vill få ut det här som är bra. Mm. Så då måste man väl lite ta och inkorporera saker som gör att det blir, ja, exakt, bra. Exakt. Det finns säkert inte någon absolut lösning till det problemet, men säkert att korporera båda två. Ja. Men det här egentligen, alltså sociala medier i allmänhet tycker jag är intressant just nu. Om det också att tala om att jag är personligen ganska skeptisk till var sociala medier är just nu, i och med att egentligen vad alla stora plattformar som är sociala medier vill är att maximera tiden som användaren är på den här, yep, plattformen. För då får de mera data och kan visa mera, vad heter det, reklam. För de är i princip i reklambranschen. Jo, exakt, det är det de säljer. Så deras liksom algoritmer och allt är uppbyggt för att få en
att vara beroende av, eller inte beroende kanske inte hårt, men att stanna så länge som möjligt, oberoende att är det hälsosamt eller inte för precis, precis. Så jag har tagit liksom, jag har liksom tagit avstånd från nästan alla sociala medier, försökt. Mm. Jag kan erkänna att jag tittar helt för mycket på YouTube, det är liksom min vice. Ah, okay. Jag har fastnat för YouTube. Ja. Men annat, så jag liksom tycker att det just nu i dess nuvarande form lite toxic rent av. Mm. Men jag vet att du har i alla fall i viss mån ännu aktiv på säg, Instagram. Att vågar du gå och kanske i vägskålarna, vad finns det för positiva sidor med de här sociala medierna? Och är det värt att gå in i den världen ännu? Mm. Jag skulle nog säga att den är liksom, jag vet inte om den här positiva sidan på riktigt är positiv eller är det på något sätt en reframe, att man liksom på något sätt för sig själv vara liksom berättigad att säga att det här är positiva sidorna. Det var att, klokt sagt. Egentligen att kanske det inte finns något av det. Jag tror, det som jag skulle vilja, eller det här är inte min idé, men att jag har hört en sån här liksom tanke om att om du på något sätt skulle kunna definiera så här att okej, att vilka appar använder du och vad får du för liksom, vi tänker så att om du är på en app så får du glädje av det, eller får du liksom, du kan vet du till exempel, nu ska jag säga det här, fan, svårt koncept att förklara, men vi tar liksom, tar det här så konkret som möjligt. Ja. Säg, du är på Instagram 10 minuter, sen efteråt så du har sen installerat på din telefon liksom en app, så frågar den att okej, nu har du 10 minuter på Instagram, hur liksom mår du, hur upplever du det här? Intressant. Och sen efter en tid så har den samlat data att hur liksom mår du efter att du har använt vissa appar en viss mängd. Och sen efter det så börjar den liksom restriktera din tid på de här apparna, eller börjar rekommendera att hej, att du har varje gång sagt nu att du mår dåligt efter att du har varit på den här appen, att hej, what about delete it? Liksom. Och sen för liksom all skärmtid är ju inte negativt. Inte ens liksom YouTube. Nu kan du ju vara på YouTube och du kan på riktigt liksom lära dig någonting. Det kan på riktigt vara en jätte-engaging liksom. Det fluktuerar. Det fluktuerar. Ja, exakt. Det finns bra och dåliga. Men ja. Och nu kan du också vara på, vi säger att du kan vara på Instagram av liksom andra orsaker än bara liksom så här att du vill på något sätt liksom få likes och ha de här liksom serotoninpikarna. Du kan ju också vara där för att du letar, liksom du blir inspirerad av någon liksom ett Instagramkonto som visar konst eller sånt här liksom, att jag tror det är kanske den här liksom på det stället gyllene approachen i det här, att hur kan man liksom distinktera de här liksom dålig tid på en app versus bra tid på en app. Och att det är inte alltid så svartvitt. Och man har ibland också kanske lite själv svårt att reglera sig själv. Så därför skulle det kunna finnas en sån här mekanism. En app, if you will, som gör det här. Alltså det låter som en jättebra idé. Mm. För det går konstigt nog tillbaka till det där liksom medvetenhet. Och för det är svårt att vara så närvarande. Att man varje gång man använder en app så inser man att kanske det här inte är så bra för mitt välbefinnande. För att man har en massa annat att göra hela tiden. Inte när man tänker hela tiden på hur man tänker om saker och ting man upplever hela tiden. No, exakt. Så exakt. Du har en app, du delegerar det dit. Det tycker jag låter klokt. Mm. Men det som jag har liksom sett, som andra har sagt, att man börjar liksom använda Facebook och Instagram mindre och mindre för liksom sociala nätverk, utan mera sån här som en källa just för sig, nyheter, eller en källa för konst eller för saker. Det är liksom algoritmen lär känna dig, så den vet vad du tycker om. Och så kommer det sådana saker som du är intresserad av. Ja. Så det finns definitivt en möjlighet att göra positivt där. Men där finns också den här risken sen att om det blir för mycket av det goda. Yep. Jag tror nog sociala medier generellt är ett ganska stort så här psykologiskt experiment vi gör på oss själva som vi inte riktigt vet alls vad det innebär. Men det är nu, vi är liksom, vi är den generationen som är försökskaninen på de här liksom nya, vet du, innovationerna. Och sen kanske liksom när vi är äldre och sen kanske liksom två generationer senare så kan ni, vet du, titta på vårt beteende och konstatera att det där är ganska liksom, ganska reckless liksom behavior. På samma sätt som vi kan titta på liksom på våra, vet du, farmor, föräldrar, att vi tycker att vissa grejer de gjorde var liksom helt
herregud, att de fattar inte liksom, att rökning liksom, var skadligt. Så om man tittar på 1900-talet så är det nog en jävla katastrof. Eller? Jag vill säga inte, vi, kanske vi är lite bättre, men vi har nog blivit mycket bättre. Man, vi tycker vi är någon pinnacle av human existence, utan det är nog en katastrof det här vi håller på med. Det där är en svår saker. Fråga tycker jag. Att liksom, det där är något som jag nog själv också ofta funderar på. Är det att liksom, vad är den här liksom utvecklingen egentligen? Mm. Liksom som har skett genom på det sättet, om vi tar liksom 50 år tillbaka, 100 år tillbaka. Mm. Så nu kan man ju säga klart att det finns en viss här liksom tangible utveckling liksom, menar helt liksom menar video, film, mika liksom såna konkreta liksom saker. Men jag har väl liksom någon utveckling i tankesätt i liksom på något sätt så här liksom icke-substantiella saker. Mm. Är vi på något sätt liksom lyckligare människor eller något sånt? Eller är det bara det att vi har liksom utvecklats till en högre nivå, men sen är liksom människan som djur på det sättet, den omkalibrerade och hittar bara liksom gör små problem till större, för det måste alltid finnas någonting som man liksom på det sättet strävar emot. Det är svårt ibland att pinna down det, att vilken effekt är egentligen dominerande här? Vad är det egentligen som händer? Den inre förändringen eller den yttre förändringen? Yttre tänker jag mest på nu. Liksom. Yttre främst. Ja, no. Det är en svår fråga. Men nu ska jag säga att den här förändringen har ökat markant de senaste 100 åren. Och den verkar liksom ännu accelerera. Mm. Att, och på det sättet liksom, så kan man förstå att när det kommer nya saker så måste vi per definition ha liksom nya sätt att tänka, nya sätt att vara. Ja, exakt. Och då det är inte så lätt att komma på nya saker som fungerar, utan det, man måste prototypa och testa. Så går det åt skogen ibland och så ibland går det rätt. Och, men kanske när jag menar liksom att det har varit katastrof 1900-talet så jag tycker att vi är liksom kapabla till så mycket, mycket bättre människor. Och sen, så liksom, eller man tittar några tusen år tillbaka så har det varit säg, fred mellan alla, relativ fred mellan alla kristna folk. Och så kommer man till 1900-talet, det blir liksom världskrig med använda giftiga gaser för att mörda liksom och taggtråd och det blir riktigt liksom riktigt mord på en ny skala. Så på det sättet var det en katastrof 1900-talet. Okej, du tänker liksom på det krigen, sättet. Liksom. Jo, okej, precis. Jag vet inte, jag är inte helt säker om jag liksom underskriver den här samma parallellen. För jag tror nog att liksom, om människor på 1000-talet skulle ha haft kärnvapen skulle de nog liksom, de skulle nog inte tveka på att liksom press that button. Mm. Men liksom på det sättet, det är kanske väl alltid liksom en på något sätt så här liksom cat and mouse chase att vi utvecklar någonting, någon teknologi. Men vi har inte ännu liksom, vi kan inte på det sättet omfatta den. Vi har inte till exempel nu tillräckligt, kanske vi förstår inte liksom hurdan lagstiftning ska vi ha kring liksom personers data, för att liksom företag kan i vissa fall använda data och på det sättet liksom på något sätt liksom ganska klart utnyttja människor eller på något sätt liksom prisdiskriminera mot dem eller liksom whatnot. Okej, hurdana liksom, vad är då det här propra regelverket för människors data? Och det har vi liksom, det uppfinner vi först sen när problemet uppstår. Och det tar alltid en stund, så det där problemet uppstår och det finns vissa här liksom skador som sker åt människor på grund av att det inte existerar ännu det där regelverket. Ja, jag tycker vi ska komma tillbaka till det här regelverket versus förändringfrågan, för att förändring ser snabbare, men vårt liksom sätt att ändra på regelverket har inte ändrats. Jag vill bara lägga in som ännu en poäng till det där, att som Harari skriver i sin bok Sapiens, att, att vi människor är alltid bra på att komma på lösningar till före vi förstår själva effekterna av våra lösningar. Ja, vi är mycket ivrigare att göra saker före vi förstår egentligen vad det här kommer att hända på grund av det. Vi kan lägga upp en damm i en flod och vi bygger jättebra, men vi tänker inte på hur det påverkar ekosystemen längs med floden efteråt. På samma sätt så vi är jättesnabba på att utveckla sociala medier och alla de här algoritmerna utan att tänka på vad är effekterna av det här vi gör. För det är mycket lättare för oss att göra och sen se slutresultatet. Men tillbaka till regelverket och förändring.
så i och med att förändring sker snabbare så hinner liksom förändringen vara och, i vilda västerns territorium så där var det inte finns några regelverk. Ja, exakt. Längre och längre för regelverket hinner komma i fatt. Mm. Så känner du, Erik, att det skulle finnas något behov av förändring för regel? Hur vi... Man vill ju inte reglera för mycket, men en liksom försnabbning? Eller, finns det en lösning på det här? Hur ska vi säga för att... Jag tror den liksom underliggande... Om vi tar liksom att vad är begränsningen för regelverkets snabbhet att förändra sig? Ja, det är mycket officiella termer. Straight out of the textbook. Liksom. Men förstår du inte vad jag menar? Ja, exakt. Ja. Kul. Ja, exakt. Så, jag tror liksom dess underliggande liksom constraint, liksom, att hur snabbt kan vi ändra på liksom, regelverk? Ja. Så det där ligger liksom, bakom det så ligger människan liksom, i sig själv. Mm. Jag vill tänka så här att hur länge kommer det att ta för människor att kunna liksom acceptera vissa saker som är liksom helt på svart och vitt liksom inte borde vara förbjudna. Men jag tycker om vi tar så här ett exempel som liksom gayäktenskap. Men liksom människor var gay på liksom vet du antik Greklands tid. Ja, ja. Liksom för liksom 1000 år sedan eller 2000 år sedan, ursäkta. Att, och då var det liksom inte säkert före det också. Säkert före det också liksom. Men, och då var det liksom inte så här på något sätt kulturellt liksom på något sätt frowned upon. Det var liksom helt okej att liksom vara gay då. Det var liksom inte direkt okej, någon som mera historiskt kan säkert liksom pinna down det här liksom noggrannare, men att det här har åtminstone liksom min uppfattning. Men sen har vi i dagens läge eller hade haft liksom på 2000-talet lagstiftning som förbjuder liksom äktenskap mellan två samma kön. Och sen liksom ska vi gå en liksom ganska lång debatt kring det, och sen har vi liksom generationsskillnader. Det är för många fortfarande liksom ett otänkbart fenomen. Ja. Och jag menar så här liksom att det blir liksom ganska bokstavligen, det skadar inte någon annan att liksom, det finns liksom, om jag tänker så här att om jag är en person som är emot homoäktenskap och så gifter jag sig det där två tjejer med varandra, vad är den där, vad är skadan på mig av deras agerande? Liksom det är ganska bokstavligen noll. Ja, det är så nästan ett självklart beslut. Ja, exakt. Att liksom, men, varför, liksom, jag förstår inte att även om jag skulle vara emot det, så varför skulle jag ha liksom, ett incitament att liksom, förbjuda det med lag? Så, om jag förstår, säger om jag missförstår det, men att det är inte liksom regelverket som borde förändras, utan mera kanske människors värderingar som borde vara lättare. Att få folk för fastna i say, gamla traditioner och att det liksom att det är upp till människor i sista slutligen att komma med snabba fixes. Ja, jag tror det liksom inte liksom att ge det upp. Ja. Jo, jag tror du förstår mig ganska liksom bra på det sättet, just att det liksom, vi säger att om vi hittar på liksom ett lagstiftande system som är helt otroligt snabbt, som är liksom reflexivt och på alla sätt liksom, så det ändå, det kan inte vara snabbare än vad liksom människans liksom förmåga att anpassa sig till förändring. Mm. Sist och slutligen, det där har vi liksom den där sista liksom på något sätt pusselbiten som gör att jag tror att liksom lagstiftning alltid kommer, eller regelverk om vi talar liksom mer generellt, kommer alltid att vara mer långsamt än den där själva liksom utvecklingen. För att människor har alltid liksom den här anpassningssvårigheten som kommer att vara långsammare än den där själva liksom tekniska utvecklingen till exempel. Vackert sagt. Jag tycker jag håller med att det kommer undvikligen så kommer det att ske förändringar som inte det går att reagera på direkt. Mm. Så det är mera upp till de som skapar förändringarna och de som använder, eller de som lever i de här förändringarna, att ta sig som saker i tyglarna i egna händer, så att säga. Ja, i vissa västern. Exakt. Och ja, ha nu lite kanske kritiskt tänkande när de skapar sig en algoritm, eller när du använder en algoritm, att vad är det egentligen som händer här? Och inte bara lite blint på att regelverket kommer att göra så att det här är för mitt bästa. För det är nödvändigtvis inte, det är inte för ditt bästa. Nej, exakt. Speciellt när det inte liksom har hunnit ens behandla den här saken. Yep. Så var det lite känns som att vi är just nu. Att inte, det håller lite på att behandlas nu. I alla fall bland liksom så här människor. Jag börjar tycka att folk börjar lite vakna upp till den här möjligheten. Mm.
men inte bland själva regelverken. Jag tror att den här kameran stängde av. Jag tror också den hände någonting där med den, så vi tar och resetar kameran så den där. Får vi den här videon fortsätta rulla. Den vet inte någon lille fredag för den också. Det lät rätt. Ja, men inte. Det här är samma skit som. Nu är det på igen. Okej. Det blir nog klippa lite, men... Fuck it. Nej, men det är ju det att det är liksom... Vi är tillbaka. Jag gör nu en sån här just in case. Att man behöver klippa lite. För de som bara lyssnar på audio. Så det här var faktiskt... Det här alltså klappet. Yeah. Genialisk grej som det där. Emil, du kan säkert förklara för... Ja, alltså det är egentligen ett shoutout till Peik Palmgren som hjälpte mig att sätta upp ja, det här. Exakt. För Peik, han det här studerar media, tycker jag, om ljud och film, design. Men egentligen, man behöver, om man har micka och video och vill synka dem ihop, så istället för att liksom sätta dem och ha en knapp som playar dem, så har man två skilda filer. Och i videon så klappar jag. Och det kommer att synas i audiofilen som en spik, så att säga, en peak. Sen bara synkar man ihop de två exakt. Och då är det perfekt ljud ja, exakt, det här. Exakt. Och videon. Och jag var också fascinerad när Peik kostade. Det var min, kommer jag också att börja med en klapp? Ja. Vilket var klapp? Det är så här, Perus business. Ja, exakt. Men det på något sätt tycker jag är så genialt att vi har liksom ganska avancerad teknologi. Och sen har vi ändå en så här på något sätt manuell lösning. Ja. Det är liksom av alla grejer som man skulle liksom kunna liksom hitta på som att säga att nej, alltså, för det här fungerar så pass bra och det är så pass billigt liksom att vet du, bara göra det här. Så det är typ ingen poäng att vet du, hitta på en innovation som skulle replacea den här manuella efforten i det här. Ja, no, jag skulle nog gärna ha en knapp som jag skulle bara trycka på. Sen ska jag inte behöva, för nu kommer jag bara sitta och editera det och sätta ihop synka. Ja, det exakt, synka. Det blir inte lika vackert, men det är för framtiden. Det finns nog lösningar. Jag tror det finns, men om du tänker att om du nu skulle utveckla den här knappen, så tänk liksom på något sätt kostnaden av att utveckla den knappen. Det är liksom, du har liksom massa olika aspekter som man måste tänka på. Du måste liksom tänka både liksom software och hardware att den här knappen ska på något sätt liksom synka till alla sorters devices. Det är inte bara till liksom mickar utan också till MIDI-utrustning och sen ska den vara kompatibel med många olika sorters kameror och sånt här. Liksom att det är en ganska liten grej, men sen när vi börjar fundera att om den ska vara till någon nytta så måste den vara jättekompatibel, vilket betyder att den här kombinatoriken liksom blir liksom, den lät helt kassista. Du har nog rätt där, ur min egen så här profit-synvinkel så jag skulle gå så långt att jag skulle googla att finns det en existerande lösning? Om det inte finns så jag skulle gå och bygga den själv. Du har rätt där. Men någon lösning finns det nog liksom, liksom om man vill streama rakt till nätet. Okay, det har jag tänkt på liksom, i framtiden. Att istället för att göra det så här och sen måste rendera filen och sen så måste du streama det rakt till exempel YouTube. Okej. Och så skippar man hela det. Men då det betyder att det måste vara i synk. Då måste det vara direkt. Och då måste man ha någon lösning där. Jag vet inte hur man gör det, men det är sen potentiellt i framtiden. Mm. Ja, säkert. Men det måste ju finnas någon professionell utrustning som liksom har löst det här. Dock så är det ju säkert också lite dyr för liksom privatbruk. Att du köper den här knappen kanske är något som är kinostad för en sån här utrustning. Sant. Och nu är ju där också shoutout till Alto som har lånat ut de här grejerna helt klart. Ja, exakt. Jag tror att de talar om streaming där också. Mm. Men det gick inte så långt nu i alla fall. Ja, exakt. Nej, det är helt otroligt fint att man har liksom på det sättet möjlighet att med liksom så här, hur ska man säga, låg kostnad och så låg effort med liksom hjälp av liksom vänner och liksom systemet att liksom att möjliggöra det här med ganska liksom avancerad teknologi ändå. Jag tycker det är nice att det finns tillgängligt. Det är inte bakom en hög paywall eller det är inte mycket effort. Det är ganska låg tröskel att börja. Vilket är möjlighet till flera människor att börja, vilket är möjlighet att det finns mera bra saker ute. Mm. Är du bekant med det här Edmund Phelps Mass Flourishing ekonom? Faktiskt inte. Boken. Faktiskt inte. Kanske vi sparar det till en annan gång. Jag tror att det ska vara intressant att tala. Men det är som nu ändå mästerstuderande i Hanken. Varsågod, nu presenterar jag det. Ja, tack. Är det här... Jag ska
Vi tar det till en annan gång. Jag vill ha det tillbaka, Erik, för det finns mycket, mycket att utforska. Vi kan ta en sån här prequisit att jag har läst den tills dess. Ja, till exempel. Det, läsa något annat, en annan sak som man gärna skulle göra mycket mer. Men som jag tror det lönar sig. Som tar tid att... Jag tror också att det lönar sig. Det finns så mycket goda och välformulerade tankar där ute i textformat. Mm. Att gå hitta dem, jag tror att det är mera... man får mera av sin tid av att gå och läsa nu än att själv sitta och fundera dagarna ända. Så ta lite liksom input och inspiration och se vad som har liksom gjorts förut. Ja. Jag tror framförallt där är att ska vi säga att om vi skulle börja tänka från noll så det skulle ta en massa tid för oss att komma underfund med saker och ting som människor redan säkert har liksom funderat på. Så då att istället för att själv gå igenom den där, hur ska man säga, ibland är det kanske liksom fiffigt att gå igenom en tankeprocess själv också, fastän den redan har liksom, man har redan gjort den där samma tanken tidigare. Men just att det finns så mycket kunskap redan liksom, som är dokumenterat, som är nedskrivet, som är elaborerat, som har fungerat i andra tider, som inte har fungerat och så vidare. Så att det, liksom, det finns så mycket erfarenhet, så det är bara att liksom ta det åt sig. Det här också så säkert är en gyllene medelväg som är liksom rätta, inte ska man bara läsa allt och inte tänka, men liksom göra både och, helt enkelt. Inte något desto mera. Vad annat hade jag på min lista som jag skulle ta upp med dig, Erik? Att... No, du har en ganska så här intressant position, tycker jag, eller kombination av saker du tycker om. Du som studerar nu just, liksom... Vad studerar du nu sista studien? Mikroekonomi kanske? Nationalekonomi. Nationalekonomi är liksom huvudämne. Men det som jag kanske liksom det som studierna för tillfället mest fokuserar på är liksom delvis så här mera. Liksom, nu jag har ganska brett liksom både det där mikroekonomisk analys och makroekonomisk analyskurser. Mm. För i dagens läge så det är ändå så pass liksom kombinerade att man kan inte tänka sig att man bara läser den ena eller den andra utan att liksom behöva liksom, man kan inte isolera sig bara till det ena. Att det är ändå att låna så mycket av varandra. Hur snabbt förändras de här teorierna? Så att säga, det som lärs ut nu, så hur länge kommer det att vara valid? För det kommer hela tiden en ny undersökning och ja, med människan ja, som det är i grund och botten behandlar. Mm. Liksom nationalekonomi, kapitalism, det är egentligen människor ja, som exakt. Driver maskineriet. Exakt. Och människorna ändras, så teorierna testas och byts ut. Exakt. Så, ja. Nu tycker jag att liksom, nu kommer vi in på ett jätteintressant ämne. Eller liksom någonting som jag verkligen funderar mycket på sistone. Och mitt svar är att det ändras för långsamt. Eller det är min intuition. Mm. Är det att, jag skulle nog säga, jag är väldigt övertygad. Eller... Okej, om jag omformulerar på det sättet att jag skulle vara jättebesviken på mänskligheten om det här är liksom om det här är det bästa vi kan åstadkomma vad som gäller ekonomisk teori. Att jag har liksom ska vi säga framförallt en jättestor byggsten i liksom så här modern ekonomisk teori som både appliceras liksom i liksom så här neoklassiska makromodeller och som ligger till en stor bas för också liksom mikroekonomisk, en traditionell mikroekonomisk analys, så här expected utility theory, alltså så här liksom teori om människans optimala val i olika situationer. Det är liksom antagande att när jag går till butiken, och vad ska jag köpa? Ska jag köpa gurka eller tomater? Då funderar jag att vilken får jag mera nytta av givet att jag har en budget på så här och så här många euro. Och sen köper man den kombinationen av produkter. Och då liksom teoretiska antagande där, du kan göra det här för inte liksom bara i den här situationen när du är i butiken, utan att du kan göra det här liksom över ditt liv, liksom över liksom alla samtliga val. Mm. Och du har en klar preferensrelation mellan alla samtliga produkter. Du kan definiera att hur mycket mera en resa till Spanien värt versus en tomat, liksom så här grejer. Det här är inte en risk som har definierats förut redan, att definiera människor som liksom rationella beslutsfattare som gör optimala val. Att det har liksom bevisligen inte fallit.
att människor gör konstiga saker och inte är rationella varelser. Yep, man har redan, liksom, redan på 70-talet har man liksom raised some concerns att helt, yeah, kanske det här är ändå inte, någonting som ni ändå har. Det här är helt liksom i er utbildning. Ja, i utbildning. What? Det här är någonting som liksom det är fars. Tack, tack. Nej, alltså, jag skulle säga så här att men alltså, du har ju det här är det här som i all utbildning, med kritiskt tänkande måste man ju ha hela tiden med glimten i ögat. Ja, absolut. Definitivt. Absolut. Man ska ju inte ta allt på face value, för då blir man för... Ja, exakt, exakt. Säkert. Och jag kanske låter liksom jättekritisk här nu, att det ska vi säga konstruktivt. På det sättet, hur dålig ett sådant antagande än låter. Så man kommer ändå, liksom, man kan göra en ganska hyfsad approximation av samhället med hjälp av ett sådant antagande. Mm. Vilket kanske känns liksom lite, ganska counterintuitive. Men när man liksom sätter alla ingredienser ihop, kör en modell på basen av det här, fast simulerar det på datorn och försöker liksom, liksom förutspå att vad är, liksom, vad är till exempel inflationen nästa månad i Finland. Så inte, liksom, inte går det helt åt skogen. Inte det liksom frågan om att det liksom ska vara på det sättet en rakt ut dålig approximation. Inte. Men jag bara liksom, det som jag hävdar är att det liksom, jag tror att det finns en bättre. Jag är ganska övertygad att det finns en bättre approximation. Det finns ett bättre sätt att approacha det här liksom problemet än det här. Det är ju en positivt inspirerande tanke. Det finns rum för utveckling. Om man nu ska konstatera att hey guys, we made it. Ja, exakt. We done did it. Ja, exakt. Det ska vara liksom dåligt. Att det är roligt. Att det, eller det borde vara poängen också. Att försöka, det finns en teoretisk ultimat sanning som man säkert aldrig kommer att nå till. För den fluktuerar hela tiden. Ja, exakt. Vad som människor, vad är det liksom zeitgeisten, vad är människor, hur gör människor just nu? Men att liksom försöka närma sig den gradvis, hela tiden, göra bättre. Mm. Det borde ju vara den här processen. Ja, exakt, exakt. Men du, ja. Jag tror det delvis finns också en så här, hur ska man säga, viss, många forskare och liksom dylika har på något sätt fastnat sig för den här modellen. Och den är liksom redan så på något sätt, man har byggt på den så mycket, är att om den här underliggande liksom byggstenen ska vara falsk, så skulle mycket, så mycket skulle falla. Att jag liksom tror att det liksom krävs ännu en hel del liksom, en hel del push. Och det måste finnas ett alternativt sätt. Och det finns det inte ännu riktigt. Det, liksom man har forskat i liksom så här behavioral economics, och man har kunnat bevisa med experiment hur människor de facto inte beter sig. Så som liksom, så här, liksom expected utility theory skulle liksom förutspå att de beter sig. Man har kunnat visa, man har till och med hittat klara sådana liksom modeller med att liksom kombinera psykologi och ekonomi. Jo, tack gärna. Att liksom, man har nog kommit åt ett bättre håll, men man har inte ännu klarat av att implementera dem lika brett som man har klarat av att implementera liksom det här expected utility theory. Det som är en stor liksom fördel med den här traditionella modellen är det att den är liksom, den är jätte liksom lätt applicerbar i nästan liksom all makroekonomi. Du kan applicera det i finansvärlden, i portföljteori och sånt här. Liksom, du kan definiera den i liksom klara ekvationssystem som du kan lösa och maximera och sånt här. Så vet du, det liksom saker och ting, vet du, det fungerar ganska vackert liksom den där helt matematiska biten av det. Och den är bekant för den har varit med länge i spelet. Alla vet hur det här funkar. Alla, det är liksom, ja, det är något nytt. Och då, vilken synd att liksom, det här är min intuition, att människor tycker om det som är bekant. Det är det, ja, liksom trevligt. Man vet vilken, vad är liksom spelreglerna. Därför tycker jag folk om sporter och det är roligt att följa med. Alla vet vilket lag man är på. Eller nu i makroekonomi. Att alla vet att så här är det som det ska funka. Ja, det är kiva att vara på samma lag och hålla med. Men sen när det kommer något nytt så blir det liksom pushback. Att det här är något nytt, vi ska inte gå liksom. Och, men jag tycker att din approach verkar mycket mer sund. Att hey, vi borde ha liksom nytt och vi borde utforska och testa. För det är enda sättet att evolva. Ja, jag tror liksom... Jag har ännu en fråga. Ställ på, ställ på. Liksom, vad är din känsla att på vilken... Eller i vilken front, på vilken faktor saknas det mest just nu i det som ni lär er? Är det, är det i den beteende, liksom, människans psykologi, eller är det på
institutioners agerande? Var saknas? Var är det som inte adresseras? Här finns så, om vi börjar liksom helt den mest grundläggande saken som inte adresseras. Och som jag är inte helt säker på att om jag tror på det här eller inte. Men det är liksom tanken om att man är i en jämvikt i ekonomin. Menar utbud är lika med efterfrågan. Men jag vet inte, det här är säkert något som många har hört. Liksom, inte ens sådana som studerar ekonomi utan helt som vet du, utbildas i gymnasiet eller så här. Att det är liksom att på något sätt ekonomi är en vetenskap var man letar efter jämvikter. Att liksom utbud är lika med efterfråga så då får du priset av en produkt. Mm. Du har efterfrågan på arbetskraft och så har du utbudet av arbetskraft. Då får du löner. Och så vidare och så vidare. Att man på något sätt studerar ekonomi som en form av liksom jämvikter. Mm. På det sättet. Och jag tror det kan vara att det är ett liksom massivt missantagande. Att man liksom tänker på det sättet. På vilket sätt är det ett missantagande, skulle du säga? För då liksom tänker man på det sättet man analyserar världen eller vårt samhälle. Ekonomin ur den synvinkeln att man liksom vill hitta sådana jämvikter. Och då börjar man med att man utformar en ekonomisk teori. Och den baserar sig på att hej, att där har vi jämviktspriser för gurka som man hittade. Och då tänker man sig då att motsvara jämviktspriser för gurka i den teoretiska modellen också det riktiga priset. Och då börjar man analysera och så tänker man sig då att okej, att om vi tar bort alla skatter och det finns inga informationsasymmetrier så då borde, liksom, då borde gurka kosta så här mycket enligt vår modell. Ja. Och då på något sätt forcerar man liksom också, eller man tänker på världen genom den här modellen. Ja. Men jag tänker att det finns en risk att det är helt liksom, totalt fel approach att tänka på det som liksom en jämviktsmodell. Att liksom, jag tänker snarare på liksom ekonomi som ett liksom ett komplext system som definitivt inte behöver vara liksom i jämvikt. Och det tycker jag kanske mera motsvarar också på riktigt så som vi ser världen. Löner är inte i jämvikt. Gurkans pris är inte i jämvikt. Mm. Det är liksom det finns massa saker liksom som gör att liksom utbud inte motsvarar efterfrågan. Men en helt liksom super liksom ett superkonkret exempel är att om utbud motsvarar efterfrågan, vi hittar jämviktspriser, så det borde inte heller finnas några inventarier. För allting säljs. Man producerar exakt så mycket som efterfrågas, där har vi priser och allting som har producerats köps. Så redan där borde det utbudet alltid vara lite mer än efterfrågan, i de flesta fall. Till exempel. Det liksom, men så här sunt förnuft. Ja, det är, liksom, det är någonting som hela den här liksom jämviktsanalysen helt totalt missar, tycker jag. Att man borde snarare tänka tycker jag, på ekonomi, eller jag tror att man borde tänka på ekonomi som ett komplext system som utvecklas på ett visst sätt. Och hur det utvecklas, det är, liksom, det är på något sätt det som man försöker förutspå. Att vad är den där, liksom, vad är momentet i det här liksom, systemet? Att man tänker till exempel, man kan tänka på biologiska system som komplexa system, liksom på något sätt någon så här darwinistisk approach, att hur kommer det sig att liksom olika arter utvecklas på olika sätt. Okej, nu tänker vi, hur kommer det sig att inflationen utvecklas på ett visst sätt? Mm. Varför har vi perioder var ekonomisk utveckling är liksom helt massiv och sen har vi en helt otrolig krasch? Men sånt borde vi nu kanske inte egentligen ha om man liksom utgår helt från den här liksom mest traditionella basen. Ja. Och sådana saker så är ganska svåra att förklara med sån här jämviktsanalys. Och det där tror jag är ett liksom, eller det kan vara ett fundamentalt fel att tänka på ekonomi på det sättet. Men det där är jag lite osäker på. Det är igen en klok avslutning att om man är säker på någonting så är det nog riskabelt. Ja. Att få saker är liksom så svartvita att man kan med säkerhet säga. Mm. Det är bra att vara liksom öppen samtidigt kritisk mot sina egna liksom också tankar. Att är det legit eller är det? Exakt. Eller är det inte legit. Men ja. Och det här också liksom på senaste tiden så har ju så här liksom kaos, matematik, matematisk analys av komplexa liksom ekvationssystem och sådant har blivit, vi har fått liksom betydliga liksom
förbättringar i simuleringar och liksom så här liksom. Och det förbättrar sen liksom den här, hur ska man säga, matematiska delen av att analysera komplexa system som vi inte har haft tidigare. Till liksom början av 1900-talet så kunde man inte överhuvudtaget ens liksom lösa så här system. Ja. Men nu kan vi göra det. Så nu finns det liksom något hopp för att på riktigt hitta liksom, på riktigt komma fram med någon empirisk data och på riktigt liksom approximera. Bättre modeller. Ja, exakt. Och man måste titta liksom på historiskt på resultatet av en viss, ja, en viss ekonomisk period. Hur har det gått? Mm. Att vad är liksom, vi har haft den här teorin och vi har nu testat det i 30 år. Ja, exakt. Och det har kraschat liksom två gånger under 30 år. Och folk jobbar liksom jättemycket men är inte lyckliga. Mm. Eller folk rapporterar att de är mer stressade än någonsin tidigare. Och, ja, exakt. Och det exakt. Är inte uppmätta liksom hur mycket meningsfullhet meningsfullhet är det ett ord? Definitivt. Ja, hur mycket mening, förstår vad du menar. Hur mycket mening upplever du att du har i ditt liv? Så liksom folk rapporterar att det har liksom sjunkit. Ja, exakt, exakt. Meningen i ens liv har minskat, men ja, vi har samtidigt kanske GDP:n ökar och du är liksom mera, ja, vi har mat på bordet och tak över huvudet och vi har pengar i banken, men liksom, det är en aspekt som inte tas i beaktande i nuvarande modeller. Liksom, att hur påverkas liksom människoliv av de här stora dragningarna som vi gör? Exakt. Exakt. Att, jag går nu undvikligen lite till den här Edmund Phelps mass flourishing. Let's do it. Kort crash course. Liksom, han beskriver att mass flourishing är en period när mycket innovationer uppstår från liksom tre grassroots. Ja, exakt. Det liksom man ger mycket makt till individen att liksom gå och utforska det och ja, testa nya saker och ta risker och leva ett meningsfullt liv som med dina egna mått mätt. Exakt. Han sa att det var någonting som vi lyckades bra med typ slutet av 1800-talet i 1940. Men sen dess hade gått mer till liksom han på engelska kallar det corporatism och så här profitism eller att man liksom, exakt, så rent seeking behavior. Att vi har stora organisationer och så som dels påverkar liksom spelreglerna. Att det är de som dominerar en marknad. Så de har inte lika mycket behov av att innovera. Och de har inte lika mycket behov av att göra nya saker. För att de kan hålla borta alla andra mindre spelare för att de är så stora. Och på samma sätt så är det svårt för individer att söka något själv. För de liksom, han går så djupt som liksom värderingarna. Människornas värderingar. Ja, exakt. Det är de som har förändrats. Att vi har, det som vi nu, eller jag kan inte säga om nu, men så här 1960 till 2010, man värderar mycket så här att man ska gå enligt traditionen, du ska ha det här yrket och gå karriärstegen och inte gå för långt från det här packen, så att säga. Ja, exakt. Flocken, kanske rätt ord. Och han säger att det är liksom ett, det minskar på flourishing i samhället. Ja, för du har mindre liksom nya intressanta saker som händer som ökar, vad heter det, tillväxt och så vidare. Men det här, han tycker att det som vi borde i grund och botten ändra liksom människors värderingar och göra reglering kan hjälpa med det. För att man ska minska stora företag och stora organisationers roll eller makt. Han är såklart från Amerika, va? De har ännu mycket mer makt. Ja, det är exakt, helt exakt. Där i Finland så har vi det relativt bra, ska jag säga, att vem du än är i Finland så du har möjligheten nog att söka och göra din egen jutto. Men nu är det också här liksom en viss ett visst tryck liksom på värderingarna eller att det ska vara på ett, man ska göra på ett visst sätt. Exakt. Och vara på ett visst sätt och inte vara för nytänkande. Det är liksom kanske det just nu senaste, sen när vi började studera, tycker jag, fem år sedan. Ja. Så här entreprenörskap och
det har börjat liksom lyftas upp. Ja, framförallt i Finland pedaling. Liksom. Att, nu ska vi köra, att en entreprenör är liksom, det är bra gjort. Ja, exakt. Hans mass flourishing-boken kom ut 2013. Ah, okej, okay, okej. Att folk, vi har börjat liksom ta det i användning. Okej, okay, okej. Okay. Att det är liksom någonting som har ansetts att okej, okay, kanske det här är något värdefullt. Mm. Det är värt att använda. Det här är nog bara, jag kan inte rekommendera boken, för jag har bara läst en summary. Men det var tillräckligt för att intressera mig så här. Jag förstår. Men det är ganska intressant det där att just att sen liksom hur mäter man ens det? Att liksom har vi gått framåt eller bakåt? Just det här liksom hur mycket människor upplever meningsfullhet och sånt här. Det kan vara ett helt bra mått på det. Det kan vara att det är inte alls ett bra mått på det. Det är jättesvårt att säga också att hur mäter vi liksom saker och ting nu versus liksom då har vi ens liksom, vi säger så här att man tänker på det att tänk om vi ska ta okej, istället för att vi mäter någon BNP-utveckling så tänk om vi mäter någon sån här lycklighetsutveckling. Men hur kan man ens formulera en fråga på det sättet att den genom 100 år skulle ha liksom tolkats på samma sätt av människor? Men skulle du fråga för 100 år sedan av människor, vet du, att är du lycklig? Så jag tror inte att du ska reflektera över den här frågan ens liksom på samma sätt som vi gör det. Det är också liksom semi-nytt sådär att en ställa frågan att vad innebär ett lyckligt liv. Ja, exakt. Det kanske tyder på hur mycket mer tid vi har att tänka på de här sakerna. Men nu tror jag det går att ställa en fråga liksom, som håller tiderna för att lycka tror jag är såhär, någonting som man idealiserar och någonting som är där på, vad ska man säga, nästan en utopi att du är lycklig. Ja, det är svårt att säga liksom att man är lycklig hela tiden. Det går i våga. Ja. Men att liksom, om man sen frågar att upplever du att ditt liv var meningsfullt? Mm. Erik ligger på sin dödsbädd som liksom, gammal pensionär, så frågar man att upplever du att du hade ett meningsfullt liv? Ja. Och det tror jag skulle kunna vara relevant för vem som helst. För det är liksom, mening kommer inifrån. Mm. Och samtidigt lycka kommer också inifrån. Men så här, mening att, har jag gjort någonting som jag tycker att är meningsfullt? Så då har jag gjort något som, om jag gör saker som jag tycker om, så de är liksom säkert meningsfulla för mig. Mm. Och om jag gör saker som upplevs som meningsfulla av andra människor, så känns det säkert också meningsfullt. De här tankarna lånar jag från Frank Martela som en researcher där i Aalto som har haft några föreläsningar. Ja, exakt. Filosof som studerar ni med om det där. Liksom, vad innebär ett gott liv? Exakt. Det är liksom, är det här någon bra poäng som jag skulle tangera på? Jo, exakt. Att det här om liksom dra parallellen liksom tillbaka till den här liksom, alltså, hur ska jag relatera till det här liksom, ekonomisk forskning? Så jag tycker en liksom stor fråga är det att om vi kan konstatera att okej, vi antar att vi har kunnat mäta det här och saker och ting har liksom gått lite sämre. Men då är frågan, kan vi göra någonting åt saken? Om vi kan göra, hur gör vi? Och om vi gör någonting så är det bara liksom inbillar vi oss bara att vi gör någonting för att det ska bli åt ett håll. För jag tror det som är kanske det här liksom största problemet med det att man har en dåligt definierad ekonomisk teori är det att vi upplever att vi kan genom olika liksom policygrejer göra saker och ting för att uppnå ett visst ändamål. Mm. Men egentligen så det är väldigt oklart vad vi liksom trycker på för knappar. Så det är liksom, och det är kanske det som är det liksom största resultatet. Vi fortfarande i dagens läge så är det ganska oklart att vad kan vi åstadkomma med olika ekonomiska policyn. Vissa är mer liksom empiriskt testande, som man vet liksom lite vad som händer. Men fortfarande är det liksom social välfärd, basinkomst, liksom what not. Vi har väldigt lite aning om vad som på riktigt är liksom det här slutresultatet av dem. Det gör det liksom fascinerande för att vi kommer att göra, eller vi ändå måste göra val. Ja, det måste vi göra. Liksom verkligheten stannar inte upp och väntar tills vi kommer på det rätta lösningen, utan vi måste i alla fall göra någonting. Yep. Också att göra ingenting så är liksom action av att göra. Ja, exakt. Går det här att tangera in den här, du har någon talat om, det är intressant den här missuppfattningen egentligen
av liksom olika chanser att en viss sak kommer att ske. Okay. Ja, exakt, att, exakt. Till exempel att vad är chansen nu om vi använder den här makroekonomiska teorin att det här kommer att ha en positiv effekt är liksom 80%, så vi gör det såklart. Mm. Men jag vill berätta mer om den här liksom, sen gå till den här ena verkligheten. Ja, jag kommer ihåg någon gång på någon fest. Jag vet exakt vilken det där grej du hänvisar till. Jag tror att jag måste snabbt och springa där och svetta händerna före vi går in på det här, för jag känner att det här kommer att det där. It's gonna take some time. Gör det, vi kan pausa här. Ja, också, om vi tar en kör sån här klippa och klistr. Ja, klippa och klistr. Om min klippa och klistr. Så kommer det bra monolog av Mili. Ja, bra monolog av mig. Ja. Ja, jag skulle vilja här egentligen nämna en sak, att den här podcasten kommer att vara en iteration och förnyelse varje gång. Så jag uppskattar all möjlig feedback som kan ges. Att är det något specifikt som människor vill lyssna på, så hej, säg till mig. Jag heter @MaximilianRen på Telegram. Eller kommentera vart jag nu laddar upp det här. Är det några specifika människor ni skulle vilja ha här, så berätta. Är det någonting med formatet? Någonting. Jag tror hårt på det här. Jag tänker att att man måste testa feedback, ändra, iterera för att kunna göra någonting bättre. Och den här feedbackdelen så kan jag själv göra. Så jag uppskattar mycket om ni det här kan göra det. Om det nu råkar sig att ni tyckte att det här var intressant, så dela nu gärna med er till sådana som potentiellt skulle tycka också att det är intressant. Ett sådant här format av diskussion. Vi får se hur långa episoder det blir. Jag tror att vi med Erik nu håller på här snart upp till 1:40, 1:30. Men kring 2 timmar är målet. Mer eller mindre. Lite Felixen mukaan. Händerna är tvättade, tankarna är renade. Ja, exakt. Och ja, vi är tillbaka. Vi är tillbaka. Det är bra den här. Ja, jag tycker den är god. Jag tror jag har druckit den tidigare också. Mm. Det är på något sätt så pass det där igenkännbara flaska. Det är nog min go-to. Mm. Så här. Budget. Billiga och bra. Hintalat och sådana. Just. Ja, exakt. Men det där, vi talar om sannolikhet. Ja. Eller, ja, sannolikhet är väl helt korrekt begrepp. Och jag tror den tanken som du hänvisar till att jag någon gång har yttrat handlar om det att hur vi tänker om liksom utfall av sannolikhet. Eller liksom utfall av verklighet kan man också tänka det som. Mm. Och nu liksom så här, om vi börjar liksom mera så här liksom formellt, så finns det liksom 2 huvudsakliga skolor av sannolikhet. Det finns den här liksom frekventist approachen. Jag vet inte, heter det frekventist på svenska, men på engelska så är det frequentist. Fair enough. Och sen finns det den här, liksom basiska skolan som baserar sig på den här base-sats. Så liksom Bayesian statistical inference, basically. Vill du med någon mening ännu berätta det här? Frequentalist. Ja, exakt. Jag tänkte lite liksom definiera dem. För att det här liksom frekventist-approachen är den som typ alla lär sig i skolan. Mm. Det är den liksom, man talar inte om de termerna. Men det är liksom, det är basically det som man lär sig i skolan, liksom grundskolan, gymnasiet och liksom det här. Det är det som är det här. Och det är oftast det som, när människor tänker så intuitivt på sannolikhet, så är det det som de tänker på utan att de vet det. Och det som är den här frekventistens liksom statement, är det att man kan enbart ge en sannolikhet åt en händelse som går att upprepa oändligt många gånger. Det är liksom den här tesen. Den går att testa. Ja, exakt. Så liksom, classical exempel är att liksom, vet du, kasta ett mynt. Man kan göra det, eller liksom man kan tänka på sannolikheten på det sättet att okej, du kastar ett mynt 10 gånger, då har du 10 utfall, hur många gånger krona, hur många gånger klave, och sen dividerar du med antalet utfall, och där har du din sannolikhet. Och sen när liksom
antalet utfall går mot oändligheten, så då närmar vi oss den liksom det sanna sannolikhetsfördelningen. Ja. Och därför ett krav för att kunna göra det här är därför att man måste kunna upprepa den här grejen. Medan sen liksom så här basisk sannolikhet tycker inte här, utan det där är satsen egentligen det att man kan alltid till alla händelser så kan man assigna en sannolikhet så länge som det finns osäkerhet. Om det finns en osäkerhet kring ett utfall, så då kan man det där sätta en sannolikhet på det. Och det är basically det här liksom, det här två skiljaktigheterna i de här skolorna. Och då det finns den här basic approachen är sen liksom, det är lite svårare att då bestämma sannolikheten för ett utfall, men att... Men det finns en sannolikhet att någonting inte händer i den basiska approachen, medan i den frekventa, i den andra så är det en sannolikhet mellan olika utfall. Ja, exakt. Du kan liksom, du måste i den frekventistiska approachen, du måste vara betydligt klarare med vad du definierar. Att du liksom till exempel har det här experimentet, krona-klave, så då kan du ju definiera liksom utfall, liksom sannolikheten för krona och för icke-klave, vilket är alltså då samma sak. Mm. Medan sen liksom i basisk sannolikhet, så vad du kan definiera som det här sannolikhetsutfallet är mycket, mycket bredare. Vi kan för till exempel för tillfället, vi kan nu sätta en sannolikhet på att vad är sannolikheten att om 10 minuter så kommer peak inför din, liksom in i din lägenhet. Och menar, det är ju inte någonting som så här liksom, det är ju inte ett experiment som vi kan liksom repetera. Vi kan inte liksom ta 100 utfall om 10 minuters verklighet och säga att hur många av de utfallen så kommer peak in genom dörren. Precis. För det finns bara en verklighet. Och det är det här liksom relaterat till det här just liksom problemet av hur vi tänker på sannolikhet. För att i sannolikhet så talar man om utfall. Man tänker så här att om det finns 100 stadier av imorgon, så i hur många av dessa stadier händer en viss sak, och där har vi en sannolikhet. Mm. Men verkligheten fungerar inte på det sättet att, liksom, att vi lever liksom i 100 stadier, utan det är liksom ett utfall som på riktigt händer. Och det är sen där var vi lever. Att det är liksom på något sätt att liksom paradoxen av att till exempel jag tycker Brexit och liksom Donald Trumps president liksom, yeah. presidentval är bra exempel på det, att det var jätte osannolikhet att Trump skulle bli vald typ ungefär en vecka före liksom valet. Eller sådär, vad är nu jätteosannolikt? Han hade, hur mycket procent hade han? Han är nog klart under 50. Men ändå det är sådär relativt sannolikt. Att, om något med, jag spelar kasino, jag har sådär 40% chans att vinna. Så, heck yes, let's go. Man måste folk spela ändå. Jo, exakt. Och då exakt. Tror man att nu har nog bra chans, nu har jag en chans att vinna. Ändå. Jo, exakt. Samma var det, ja, det var bra poäng. Ja. Let's keep it rolling. Men du tycker just det att okej, okay, att för att utfallen är då att någon av dem, vi tänker så här att vi tar lite tar en abstraktion av världen. Och då är liksom i presidentvalet så faller det att någon där kommer att vinna. Ändra kommer Hillary att vinna eller så kommer Trump att vinna. Någon av liksom de här representerar två logiska sanningar. Någon där måste hända. Vi tar inte i beaktande nu vad är sannolikheten att de blir de båda dör samtidigt. Vi tar liksom skala och sånt bort. Vi tar en tankemodell. Och då vet vi att imorgon är presidentvalet och imorgon så kommer någon dera av de här sakerna att hända. Och då om vi tänker på sannolikheten, vi säger att vi hittar på lite siffror. Hillary har 60% sannolikhet att vinna, Trump har 40% sannolikhet att vinna. Så det vad det betyder är att om vi har 100 versioner av imorgon, så i 60 av de där versionerna så har vi Hillary och i 40 av dem så har vi Trump. Så det är ju liksom... Och vi lever i en... Den som vi lever i det är 40 Trump. Precis. Vi lever inte i liksom 60% av dem eller på något så här sätt. Okej, och sen det finns mycket annat också som har att göra med den där problematiken med hur deras sannolikhet är representerade, så hur man liksom, men vi behöver inte gå in i det. Det är liksom a separate issue, men det också påverkar lite varför Trump hade så pass låg procent. Fast han kanske i sanningen hade en högre, ett högre stöd, även om liksom figurerna representerar annat. Ja, det är princip det är liksom att folk var så jag inkluderar liksom, så överraskad att fan Brexit hände eller ja, exakt, det var varför det var kanske ens egna åsikt
Men om man tittar procentuellt så ja, de var båda liksom i underläge. Mm. Men det betyder inte att de inte kommer att ske. Nej, exakt. Utan det finns alltid en möjlighet för det som är att ske. Exakt. Det är bra. Intressant poäng. Ja, och det är just det där att vi kan inte tänka oss sådär att men vet du, det händer bara på nytt. Liksom att okej, okay, det här var nu liksom, om vi kastar liksom en coin. Så om vi säger att vi har på något sätt, vet du och jag kastar coin. Och jag har lite manipulerat den där liksom coinen. Så jag vet att det liksom är, vi säger jag bettar hela tiden på klave. Jag slår bara om det. Och så vet jag att det borde ge klave 70% av gångerna. Men så kommer en krona. Då tänker jag så här att, men vet du, det är liksom bara en av de där 30%. Att vi bara fortsätter. Och när vi fortsätter mera så vinner jag mera. Men när det kommer till liksom presidentval och dylikt, så då faller det tankesättet. För vi kan inte tänka oss sådär att men det kommer på nytt. Utan nu har vi liksom 4 år och så har vi stack med den här realiteten. Yep. Och sen när det kommer så då händer det inte direkt på nytt liksom. Eller utlysa liksom möjligheten att rösta för Brexit. Varför man vet att det är sannolikt att det går ändå inte igenom den här. Ja, exakt. Det finns liksom en chans att det händer och då kommer vi leva med den verkligheten. Ja, precis. Det är liksom risk involverat. Ja. Som man kanske missar. Exakt. Och det är faktiskt det är någonting som jag tror liksom skillnaden mellan risk och osäkerhet är någonting som jätteofta blandas. Mm. Det är liksom att människor liksom tänker inte vad de där koncepten på det betyder. Att liksom just att om jag ger åt dig valet att du det där, jag har en låda och i lådan så finns det blå bollar och röda bollar. Och jag säger att det, liksom, det finns 50-50 av dem. Så, och då säger jag att om du nappar upp en blå boll så vinner du, om du nappar upp en röd boll så förlorar du. Ja. Okej, så vad är risken då när du spelar det här spelet? Du har 50-50 sannolikhet att vinna. Och det är liksom risk. Men det där osäkerhet är det att jag säger att jag har en låda på samma sätt med blåa och röda bollar, samma spel. Men jag berättar inte att det var fördelningen av de här bollarna här inne. Men det vet inte sannolikheten. Ja, exakt. Det är osäkerhet. Ja, okay, det är liksom, och oftast liksom förbi ser man det här att man tänker så här att okej, man liksom, för osäkerhet kan vi inte liksom definiera i siffror lika bra. Så man bara liksom skiter i det och definierar allt som risk. Vilket leder sen till liksom ganska, liksom delvis också felaktiga modeller om hur vi tänker på liksom framtiden, hur vi forecastar och liknande. Osäkerhet kommer man inte ifrån. Det finns ofta där i framtiden. Ja, exakt. Det här var många intressanta ämnen. Jag skulle så här, jag bara tittar lite på klockan. Vi har nu bara hållit på lite under 2 timmar. Ja, det är ganska solid. Men jag skulle vilja ändå gå lite in på något personligt plan. Så här, okay. Avrundning på det hela. Och tala lite om liksom personliga kanske planer. Eller, har du något mål? Vad? Eller kanske inte mål utan mer riktning just nu. Vad är Eriks riktning i din tillvaro just nu? Åt vilka håll är du riktad? Framåt. Kort och gott. Det är inte alla som är framåtriktade. Jag vet inte, det är liksom, jag på något sätt tycker att det är liksom, om jag lärde mig någonting i militären så var det där att när man skulle leda liksom en grupp i strid så var det alltid jävla press på att man skulle alltid ha en stridsplan och sen skulle man ha den. Och sen kom det var ändå en skappare som sa åt mig att det är liksom efter första skottet så kan du ta den där stridsplanen, kasta den väcke för då måste du drafta en ny. Och det är kanske så som jag tänker också på liksom generellt på planer liksom i allmänhet, att planer finns till för att ändras, planer finns till för att liksom förbättras och så här, att man kan ha en viss, jag tänker så här att okej, jag är på väg, jag har någon aning om vad jag ska, jag vet vad jag ska äta imorgon till lunch, det har jag planerat, det försöker jag hålla fast vid. Jag vet inte vad jag ska äta till lunch om det där en vecka. Jag vet inte var jag kommer att befinna mig i världen om 1 år. Lite riktning ändå. Riktningen finns liksom någonstans. Att det, liksom, det finns liksom på det sättet definierade tankar och funderingar med den informationen som jag nu har. Men sen är jag alltid liksom på något sätt färdig för det. Att om det kommer ny information så då kan jag liksom, då kan jag ta och ändra på mina planer. Det är fair enough, vi behöver ju vara djupare. Så ja, exakt. Livet är, som konstaterats, det finns mycket osäkerhet. Ja, exakt. Det är dynamiskt. Det är dynamiskt. Och det här. Ja.
är det nu daoism eller någon av de här som är ska go with the flow. Ja, exakt, exakt. Oroa dig inte för mycket över framtiden, för det är ändå osäker. Ja, exakt. Så man kan göra sitt bästa och sen se vad som händer och gå därifrån, så att säga. Ja, och jag tror liksom, de som känner mig lite bättre, så de vet ju också det här att jag har liksom, menar i gymnasiet så var jag jätteaktiv i ungdomspolitik, nu har jag jobbat snart 4 år i modebranschen och studerat nationalekonomi, och nu kommer jag, det är säkert inte så många som ännu vet, men att jag kommer så småningom säkert också att liksom lämna modebranschen och liksom ta sen uppgifter igen mer liksom i policy och sånt här, och liksom högst antagligen flytta utomlands nästa höst och dylikt. Du har du tar liksom inte för långa steg, men ändå lite riktning och där en trend av liksom nya saker, nya utmaningar. Ja, man kan alltid lära sig liksom någonting nytt, och bara för att man har varit på något sätt blivit, vet inte, liksom man har blivit liksom the guy i ett område på något sätt, att man liksom människor identifierar det som att okej, det är du som har hållit på med det här. Så jag ser liksom inget värde i det, att liksom man måste på något sätt måste hålla upp det. Nej. Utan så här att när jag i gymnasiet så var jag kanske the guy som höll på med liksom politik och sånt här, medan sen mera liksom under liksom tiden på Hanken här var det kanske mera the guy som håller på med mode. Och då om 2 personer, vi säger att en person från gymnasiet träffar en annan person från Hanken, och de båda känner mig men de har aldrig träffat varandra tidigare, så de skulle säkert ha en väldigt annorlunda uppfattning av mig på basen av deras egna referenspunkter liksom. Och det är inte ett problem, tycker jag. Nej, inte överhuvudtaget. Jag tycker det är egentligen bra att inte bli för fast vid en sak, för sen är risken att man blir lite kanske enspårig. Yep. Och liksom fast i den saken, och det finns mer än en sak i den här intressanta verkligheten, så det låter som en bra väg framåt. Ja. Det var så här personlig touch. Kanske det är svårt efter 2 timmar att komma med något bättre än så. Det är ganska bra. Mm, jag tycker det. Har du några andra visdomsord som du skulle vilja säga ut, om du har möjligheten att komma med något råd eller ja, vad som helst egentligen? Det kan vara en sak eller flera. Någonting som du tycker att skulle vara värd att höras. Mm. Svår fråga, definitivt. Jag I'm putting on the spot medvetet. Ja, exakt. Det är helt okej. Okay. Det är helt okej att ta en sån här liksom ganska hård loppokevenus. Ja. Jag vet inte, liksom, det är svårt på något sätt. Jag tycker det är lätt för mig att veta vad jag gör i olika situationer. Men jag har jättesvårt att ge råd åt andra. För att jag upplever ändå att den där situationen är alltid så pass beroende på vad liksom det där den andra har för kontext. Liksom, man kan aldrig 100% sätta sig i den andras kontext. Men okej, okay, så därför tycker jag om att jag liksom ger, jag berättar inte råd att gör så här, utan jag berättar bara att så här har jag gjort. It might work for you, but it might not. Så i princip säger du, du gav dina råd redan. Ja, exakt. Det är en trevlig paradox på sitt sätt. Liksom, att det var liksom, det är mitt råd. Jag är inte råd att andra, utan berätta det där. Berätta liksom snarare om ens erfarenheter. För att vi är ändå liksom, vi har jättesvårt att veta hur andra människor upplever verkligheten. Det är liksom på något sätt det som jag har kommit fram till, att det är jättesvårt att veta hur någon annan upplever en viss situation som man själv upplevde på ett väldigt liksom, på ett visst sätt. Och då att på något sätt komma med någon liksom tes att man borde göra så här vet du, är det som man ska göra på basen av sin egen upplevelse. Så det kan ibland gå helt otroligt fel. Kanske man ibland kan liksom, kanske det liksom råkar sig att 2 personers upplevelser av verkligheten var något under nära, och då kan den här liksom rådet på det sättet liksom translatea ganska bra, men det finns ingen garanti för det. Nej, det är nog. Det var ganska bra, tycker jag. Det kom ett råd sist och slutligen. Ja, det är liksom att när folk kommer med råd, så man måste ju ta det alltid med en nypa salt och ha sin egen frame of reference, vad det nu är, sitt egna kritiska tänkande, att är det här nu verkligen någonting som är vettigt för min situation, ja, eller inte. Kanske eller. Det, för det kan vara bra råd för mig, och då ska man ta åt sig, men om det inte så kan man, ska man inte lyssna. Exakt. Och det är någonting som är kanske en skill att, värd att utveckla. Ja, det har åtminstone fungerat för mig. Jag vet inte om det fungerar för andra. Ja, det har fungerat för mig också. Jag tycker det är bra att det här, få mycket inputs, men att kunna filtrera de här inputsen. Ja, exakt. Det är kluriga. Ja.
Jag tror det är bra. Jag tycker det här var en bra avslutning, Erik. Tack så mycket för, tack själv. För ditt tack det här själv. Deltagande i första episoden av Inflow. Och tack för... Nu har vi kanske två lyssnare kvar som har orkat hit. Ja, exakt. Det, eller jag är inte säker, vi får se. Men jag skulle vilja avsluta med min nuvarande livstes att oroa er inte. Man ska inte oroa sig, man ska bara göra. Okej. Oroa sig inte för mycket energi. Skål för det. Och vi fortsätter kvällen. Ja, det gör vi. Nåja. Hej då. Ciao. Fan vad spännande. Hej, sista frågan. Känner du att du var in flow i något skede? Jag är nog ganska övertygad att jag var i ett skede in flow. Jag tycker också att det var flow inducerande. Yep. För att alltså den här... Vilket skede? Jag inte behöver du säga, om du kommer ihåg. Vänta snu, men jag försöker fundera att vad ens hände. Men snu, vi börjar med att tala om generellt om flow. Ja. Jag skulle säga att det var kanske liksom i något skede sådär att efter den diskussionen. Jag tycker att då när vi kom liksom... Man kommer inte in i flow om man talar om flow. Jo, man är för medveten om att eja, liksom sådär. Yep. Nej, men mer kanske sådär bara att då efter att vi hade snackat om det, då hade vi en liten paus. Men efter det på något sätt kom vi ganska...